Ja, vad ska jag säga? Vi får väl hälsa församlingen välkommen idag. Och ja, det är ju så att ni har väl hört mig mässa några minuter förut. Och ja, en del skakar på huvudet, för jag tyvärr är det ju så. Alltså. Men det börjar ge resultat, som ni faktiskt kan konstatera. Det blir som vi har sagt, alltihop. Det blir exakt som vi har sagt, och inte på något annat sätt. Och nu är det inte lika roligt på andra sidan längre. Nej. Nu är det krokodiltårar, helt enkelt, i stor omfattning. Och som vi har sagt nu på senaste mysen, att nu är vi vid Rubikon, alltså den här floden. Och nu är det här samhällsskicket i Sverige på sina sista andetag, helt enkelt. Och vi ska börja där vi ska sluta och komma tillbaka. Som vanligt så syr vi ihop det här. Och vi har en bild här, och då har vi de här figurerna. De är väl inga sådana här stora beundrare av valresultatet i USA. Han lär ska ha gratulerat Biden. Det är inte så att han inte känner till vad Panda Electronics är för någonting. Det vet han mycket, mycket väl faktiskt. Och de övriga här, de har ju inte gratulerat. Han kanske minst då. Men för all del så sa han idag att han skulle acceptera det rättsliga utslaget som blir på de här processerna. Vad det nu blir. Så. Och vi kan väl säga så här att Sidney Powell igår, samtidigt som svenska medier, SVT, går ut och proklamerar att Joe Biden har vunnit valet. Då går Sidney Powell, som enligt egen utsago är tillträdande FBI-chef, då går hon ut och säger att mer skit än i det här valet som har varit nu har inte varit i något val i hela världshistorien någonstans. Det har gått så långt så amerikanska militära förband har varit och tagit tyska valutrustningar, datorer, i beslag. Och det här Dominion-systemet har alltså enligt Sidney Powell då styrt valutfallet i en massa länder runt jorden. Det här valsystemet, det skapades i svensk kolonin Venezuela. Och Venezuela har full representation av det gamla vanliga gänget. Där har det inte hänt någonting. Plus lite annat naturligtvis när det gäller oljan. Nu råkar det ju vara så att Venezuela är världens oljerikaste nation. Men ändå är totalt utfattiga. Det är någon annan som lägger rabarber på de här grejerna, de här tillgångarna helt enkelt. Och vem den där andra kan vara. Vi kan ju säga så här att någon kontrollerar telekominfrastrukturen, alltså landets centrala närsystem. Någon kontrollerar kraftförsörjningen. Någon kontrollerar gruv- och mineraltillgångarna. Och någon kontrollerar oljan. Det blir inte så mycket kvar sen, va? Att bråka om. Det är en och samma part som alltid. Och nu ska Sidney Powell släppa loss kraken alltså. Det mytologiska odjur som kommer att konsumera allt. Det kan man tolka på ett annat sätt också.
Iliaden och Odysseen. Om man slår upp kraken på Wikipedia, då kommer man kunna konstatera att den som översatte Iliaden och Odysseen till svenska, take a guess vad han hette i efternamn. Så är det. Men det kan vara en slump att hon valde det. Det behöver inte hänga ihop, helt enkelt. Hon är inte så slipad, så smart, helt enkelt. Men hon ska bli FBI-chef. Det kan vara så. Det kan också vara på ett annat sätt, som Donald Trump säger. Han tänker acceptera det rättsliga utfallet av de här processerna. Så kan det vara. Där, i det läget, då väljer Sveriges Television eller Sveriges Radio att kasta in diskbänken också. Panta in resten alltså. Mm. Det är rubrikompunkten alltså. Nu kör de 100% åt andra hållet. Fullt blås bara. Och det är 26 av 27 EU-länder som finns med på det här. Ja, vad ska jag säga, ett MOU heter det, Memorandum of Understanding på engelska då, en avsiktsförklaring om att skapa någonting som heter a clean network. Det vill säga att det ska inte vara de här avlyssningsfasonerna på nätet. Det finns ett EU-land som inte har skrivit på det. Vi ställer oss nervöst frågan i den här lokalen. Vilka kan det möjligen vara? Vilka skulle det här kunna tänkas handla om? Och det skulle man kunna tro, ja, för de är inte med i EU. Ja, precis. Så de faller liksom utanför den diskussionen. Och kraken är ju alltså ett mytologiskt väsen i Island, Norge och Sverige. Så. Passande nog då, i grund och botten, om man tittar på Wikipedia. Och vi får nog nästan sluta oss till att även om den svenska regeringen skulle ha gått med på att ha ett rent internet, så har väl de då, så att säga, släppt stödet för Investor och erkänt det. Och är de inte med på den här listan, ja, då är de ju inte med på den där listan. Så det spelar liksom ingen roll, inte ens om det inte är Sverige som ensam nation kvar. För faktum kvarstår att när Post och telestyrelsen fattar det här beslutet, så kommer det naturligtvis att få till följd, eller fick till följd, att telefon tre, de överklagar beslutet i det här. Samtidigt så ser vi här hemma hur det börjar bli massa driftstörningar i, så att säga, nätet när det gäller Telias verksamhet. Telia har ju alltid fått klä skott i olika sammanhang. Nu får de klä skott en sista gång när man kommer försöka förstatliga, eller så att säga, privatisera telenätet totalt här. Det är ju, så att säga, själva planen. Men å andra sidan kan vi säga så här att från andra sidan vet man ju det här, och de har inte råd att ha kärnan kvar och den här serververksamheten här. För nu lagras ju enorma mängder data från internet i Sverige. Och ska man ha ett rent internet, då kan man inte ha den här informationslagringscentralen här. Det kommer inte fungera. Det duger alltså inte att CIA förklarar, eller alltså, om vi säger så här, CIA:s och Pentagons information lagras utomlands. Jag menar, om nu de står och säger så här att, ja, Ericsson är ett nationellt säkerhetsintresse. Det säger Mike Pompeo, det säger Robert O'Brien, det säger Donald Trump. Och vi får ta dem på orden i så motto. De har också förstått att telekominfrastrukturen är viktig i de här sammanhangen. Det går alltså inte att ha några privata utländska ägare som har, så att säga, hållhakar hela tiden och kan hålla på med hävstänger och utpressning mot
den amerikanska staten. Det går inte. Och då kan man inte ha en president till exempel som Joe Biden som uppenbarligen sitter ihop med den kinesiska staten genom sin son Hunter Biden. Och därför har man varit tvungen att spela upp det här sättet eller den här metoden hur det här har gått. Alltså det är opinionsbildningsspel allting. Man måste ta det i sådana delar att en bredare massa förstår varför man gör som man gör. Och nu kommer det ju fram. Nu kan man ju säga så här. Nu finns det här Memorandum of Understanding. Det finns en exekutiv order från Donald Trump och den skriver då att man får inte ha samarbete med de här företagen, och så har man räknat upp ett antal företag, och bland de företagen så finns då Panda Electronics, och storägare i Panda Electronics är alltså Ericsson. Och då kan inte de ha hand om amerikansk telekominfrastruktur. Det blir ju liksom hål i huvudet i logiken där. Och så har man alltså valt att göra det här för att spela upp det här så att folk förstår vad det här är som händer. Nu ser de att det finns en kontrovers i det här. Vi kan ju inte ha Ericsson som ett nationellt säkerhetsintresse och så förkastar vi Huawei. Och ser de hälften ägare eller motsvarande i det här bolaget i Kina. Det går inte. Så det som man säger i det här egentligen indirekt är ju att om det nu är så att den där figuren har gratulerat. Ja, det är ju samma sak som att säga att nu åker Ericsson ur USA. Det var det. Och vad som händer då egentligen, det är ju att USA kommer naturligtvis kräva av alla sina NATO-allierade att ja, för vårt försvarssamarbetes skull och för att inte spräcka alliansen, då gäller samma sak för er. Kort sagt. Och inte för att vara tjatig alltså. Men jag tror ni har hört mig säga någon enstaka gång att det ser så där ut för NATOs framtidsutsikter. Det är inte glasklart att det blir succé. Julfesten i år, den kommer att bli liksom, den blir lite sådär halvrisig stämningsmässigt. Det kan man ju säga så här. Det kommer gå åt några snapsar innan de första skratten kommer. Det är helt säkert. Ja. Ja, i alla fall. Och det här är ju liksom helt givet då att när man säger så här EU då, ja, det är ju naturligtvis så att om du är så starkt influerat av Sverige och EU är vad USA upplever ett problem ur ett handelsperspektiv, så kommer ju naturligtvis samma bud gå den vägen. Det är bara så. Och det kommer att leda fram i sin tur till att det här bolaget kommer inte kunna finnas kvar i sin nuvarande form framgent. Och eftersom det är så att ett lands centrala nervsystem är dess telekominfrastruktur, till och med Världsbanken fastställt, ja, då är det väl kanske en rimlig grej då att tro att varje land kanske borde kontrollera sitt eget telenät då, eller? Och inte ha det ute på entreprenad hos någon fiffig typ som håller på med massavlyssning och metadatainsamling hela tiden. Och dessutom sitter på alla servrarna på jorden i princip då. Eller i alla fall kan vi säga så här att om Amazon lagrar någonstans, och så kan man väl säga så här om samarbetspartnern för Amazon Web Services AWS där, om den främsta samarbetspartnern för dem enligt Amazon på Amazons hemsida är Ericsson, så kan man väl säga så här att inte någon varumärket Amazon efter en strid 1958 med Kreidler då, och när då ja, efter det fick Kreidler lägga ner sin mopedtillverkning för modellen Amazon helt enkelt, och sen har varumärket kontrollerats av någon annan helt enkelt, men möjligen har de väl sålt det, men det som sagt det visar man ju inte upp, och det är ju en fråga som kanske borde lyftas av den svenska befolkningen. Vad är det här för någonting egentligen med Amazon? Är inte det lite konstigt? Det är lite märkligt kan man tycka. Och vidare då i så att säga, den delen med Amazon, så vet ju alla att det är energiproblem med de här servrarna
till serverhallarna. De lär ska dra en oherrans massa energi. Hur det är med den saken i verkligheten, det vet vi faktiskt inte någonting om överhuvudtaget. Men vi får i alla fall höra att de skapar brist. Det vet vi ju. Mm. Och då kan man ju säga att då räcker ju det som motiv till att så där kan inte vi ha det. För om CIA och Pentagon lagrar sitt informationsmaterial i Amazons moln, så kan man ju säga så här att om Ericsson är med och samarbetar med Amazon, så ligger det lite grann i farans riktning var, så att säga, styrspaken sitter någonstans egentligen. Det är ju nästan svårt att missa, helt enkelt. Och hur har det då kunnat bli på det här viset? Är det här någonting som kom i år? Eller var det förra året? Eller när var det här? När började det här skiten? Som sagt, alla ser vad det där är för någonting. Det är som en bläckfisk, ungefär som en krak. Kraken avbildas ju som en jättestor bläckfisk. Ett sjömonster då, i mytologin här uppe, som av en jävla lustig händelse. Kul att det blev så på bilden, va? Ja, och ja, de här ljuset från verkligheten, när man särskådar det här, ja, då blir det väl så där då kanske. Är det ju så då. Ja, vi får väl titta på begreppen här då. Ja, den operativa strategiska planeringen och etablerandet av det globala underrättelsetjänstkollektivet. När börjar det här? Vilka människor är inblandade? Vilka intressen? Och då kan man säga att då är det smått häpnadsväckande ur det perspektivet. Att det här har gått klart hela den här långa resan. Och det är någonting som kommer få historieskrivningen att se lite annorlunda ut i förhållande till vad folk i gemen har uppfattat det som. Det är helt säkert. Helt säkert. Och då kommer vi gå igenom nu ett antal personer och deras kopplingar in i det här. Varför har det här blivit och vilka intressen har verkat ledande och så vidare. Och då kommer vi, hur vi än gör sen, att komma tillbaka till det här jag började med. Det kunde aldrig ha blivit något annat. Det var bara så här det måste bli. Helt enkelt. Och som sagt, det här är en global företeelse. Och jag tror inte någon har missat hur paradoxalt det känns att förklara för folk att, men det verkar i alla fall som att Biden har fuskat. Och de, nej, det har han inte gjort. Han har inte det. Jo, men det är sant. Det är ju, de har ju varit med i amerikanska inbördeskriget. De har röstat. Är inte det lite konstigt? Det är en hund som har röstat också. Ja. Men är det verkligen riktigt rimligt? Okej, de har en ledarhund. Så det var ju för sig det. Mm. Ja. Pass. Så, ja. Ja, och vad går det här ut på då? Jo, det går ju ut på det här gamla vanliga liksom. Ja, kontrollen över strategiska naturresursflöden, det är ju liksom det som är. Och naturresurserna måste kontrolleras. Världens största tillgång på naturresurser, det är det största landet i ytan med viss logik. Nästan oemotståndlig logik skulle man kunna säga. I det här. Och ja, 1905 gör man första försöket helt enkelt. Då finns det en tsar, Nikolaj den andra i Sovjetunionen. Det görs ett försök, ett revolutionsförsök första gången där. Och där har man alltså, det är Ryssland som är i siktet för den djupa staten vid det här tillfället. Och för att så att säga få lite mera kraft i röran, eller vad vi ska kalla det för, det här revolutionsförsöket, så startar man det rysk-japanska kriget. Det här rysk-japanska kriget, det finansieras av en herr Schiff, och den som sköter så att säga finansieringen från Japans sida heter Takahashi. Takahashi, han blir det här, och sen går det här vidare, för det här misslyckas ju då, så här går vidare. Men Takahashi, han är med ända fram till 1932. Han har ihärdig jävel det där alltså. Ja, och här försöker man då sitt första försök,
Och när så att säga, med amerikansk finansiering ställa till en revolution i Ryssland. Och då ställer man till det rysk-japanska kriget samtidigt i det här. Och finansieringen från Japans sida, den sköts av den här Takahashi. Och kejsar i Japan då, det är Hirohito. Och det är Hirohito den äldre vid det tillfället. Och det kommer till sån Hirohito, sen sonen då, Showa-kejsaren. Det var han som fördröjde slutet på andra världskriget så att det kunde gå igång det här med atombomber. Så att man sen då kunde få själva momentumet för att skapa det kalla kriget. Nu, det här är alltså inte så jävla många människor. Det hela jävla världshistorien får man in på det här alltså. I princip, ja, give or take i alla fall den styrande delen. Det är härifrån allting har rattats, helt enkelt. Och ni kommer bli, ja, om inte förfärade så i alla fall tycka att det är lite konstigt att vad många av de här gubbarna som ändå har så att säga, ganska så intima kopplingar till Sverige och dessutom till en och samma jävla finansfamilj som figurerar fortfarande i de här sammanhangen. Det är liksom inte svårare än så. Det har liksom legat i pipen hela vägen. Vi tar och byter den här nu då. Så har Nikolaj här och så ser vi vad som händer sen då. Har vi då Arvid Lindman, han var högerledare. Och runt den här tiden för japanska revolutionen, då ska vi, kan vi konstatera när vi går igenom det här att då sitter en hel skock med människor i den svenska riksdagen. Och det är inte exakt vilken liten grupp som helst. Det kan vi vara överens om när vi har sett namnen. Det kommer att visa sig ha en avgörande betydelse för det som komma skall. Men det kan ha varit en slump och det behöver inte inneburit att de har planerat det här. Naturligtvis inte. För tur är inte när omständigheter kommer till förberedelse. Eller så är det faktiskt just det som gäller. Tur är när omständigheter kommer till förberedelse. Det vi uppfattar att det var deras tur, det är inte någon tur. Det är förberett och det är planerat. För annars får man säga så här, då har de haft en fruktansvärd tur längs hela resans gång. En helt otrolig tur helt enkelt. Och det är klart, om man har tillgång till informationsflödena, kan kontrollera all annan kommunikation, då kan man säga så här, turhetsfaktorn, den ser ut att bli något annat. Själva oddset på det här att det ska bara inträffa ändå om man dessutom har kontroll på telefonerna. Ja, ändå alltså. Lite god vilja får man alltså. Då får man nog tänka sig att nej, det har inte bara varit så. Och Arvid Lindman, han blev sedermera högerledare. Och han satt för Liberala samlingspartiet. Där satt en hel del andra gökar också. Och han var sjöofficer. Amiralen Lindman, han var naturligtvis ordförande i Svenska Telefonaktiebolaget som var ett annat telefonbolag som inte hängde ihop med Ericsson just då. Passande nog naturligtvis. Men det var samma lilla gäng ändå. Men helt säkert var i alla fall att Telefonaktiebolaget skulle fan aldrig hålla på med avlyssning. Inte chans liksom. Nej, men okej då. Vi säger så. Så länge. Han var överadjutant i Oscar II:s stab också. Och man kan säga att kungafamiljen har aldrig varit någonting som helst annat än en ren kulissföreteelse. Det här kungahuset vi har när borgarkungshistorien är. Det har aldrig varit någonting annat. Någonsin ens. Inte närheten efter man införde högsta domstolen kan man säga, men det är egentligen då, och det var 1792, så kan man säga så här att när man införde den, tog bort det slutliga kungamakten, gjorde man 1809 då, och sen dess har det varit soprent med politiskt inflytande för kungen. Det har varit en ren folkbildningskampanj helt enkelt. De ska tro att det är kungen har någonting att säga i det här. Det har han inte haft alltså. Nu kommer Lindman och så kommer Karl Warburg. Det var så här att
Den här Karl Warburg, det namnet börjar låta lite bekant, Warburg. Warburg, UPS-banken alltså. Warburg-banken under andra världskriget. Och så vidare, det är samma familj. Karl Warburg var svensk, eller bodde i Sverige. Och han satt i riksdagen tillsammans med Lindman. Ja, och Wallenberg. Mm. Samtidigt. I samma parti. Men de kände inte varann. Ja, men, eller hur? Liksom, och så här kommer det trava på. Och om man sen tror att det här bara hände ändå av sig själv utan att de hade pratat med varandra om det här, då är det så. Då kan vi inte hjälpa den människan just vid det tillfället. Ja. Det kan man säga så här. Det blir lite tydligare om man gör så här, eller hur? Det är så svårt att säga när de kände inte varandra. Nej, det gjorde de inte, nej. Nej. Men han var dessutom opinionsbildare och ja, det är egentligen Göteborgs sjöhandelstidning det här. Handlar om det som sedermera Torgny Segerstedt tog över. Men han blev ju en, så att säga, naglögat på det här och fick då Per Albin Hansson de här på sig. Så här, men det är senare det här. Och i alla fall, Warburg, han grundade Nobels bibliotek, Nobelbiblioteket som vi har i det här landet. Och Nobelstiftelsernas kopplingar till familjen Wallenberg är helt okända naturligtvis. Och som sagt, det sträcker sig dit bak. Det här var ju säck innan det kom i påse hur säkert som helst. Eller också är det rena tillfälligheter. Man får tro vad man vill. Var och en ska bilda sig sin egen uppfattning i de här frågorna. Vi belyser här bara hur det har varit. De här omständigheterna gäller. Och sen får vem som helst tro vad den vill. Och försöka hitta en annan förklaring till varför det är som det är nu. Sen har vi Gustav Wallenberg. Det var Sveriges första diplomat i bortre Asien där. Det här var vid samma tid. Och man ville inte gärna ha sviterna med sig efter de ostindiska kompanierna, för det var i princip ren narkotikahandel och slavhandel och såna här grejer. Sverige hade ju som bekant en liten handelsstation på Sankt Bartolomé. Sedan Axel Oxenstierna och de bestämde att vi skulle hålla på med slavhandel, och där hade vi då, vad ska man säga, vi hade en slavbörs där. Alla andra körde dit, fångar slavar, de körde dit dem, och sen hade vi liksom en liten handelsstation där dit folk kunde åka och köpa slavar. Och så här. Det här var en fiffig grej som Axel Oxenstierna och Louis de Geer, industrialismens fader i Sverige, kom på 1600-talet redan. De sitter naturligtvis, alla gubbarna för, även Wallenberg då, sitter för Liberala Samlingspartiet. Men som sagt, de kände ju inte varandra, så det spelar väl kanske ingen roll. Ja, och Gustav Wallenberg, han kom på den briljanta idén att vi ska bilda ett nytt sån här parti. De bildade, eller rederi då, eller company. De bildade något som heter Ostasiat. Ja, och lustigt nog så skrev Sverige, alldeles efter Ostasiat hade bildats, då skrev Sverige ett nytt avtal med Kina 1907. Och det gjorde att det här Ostasiat-kompaniet fick oerhörda handelsframgångar. Det var i princip en kopia, en blåkopia av det tidigare, de här tidiga opiumavtalen från 1846-1848 med Kina. Knarkavtalen. Men nu stod det inte så mycket om opiumkister i de här då längre. Men vi kan väl säga så här. Det ligger i farans riktning att det ändå fortgick en viss verksamhet som kanske inte var helt seriös. Ja, oavsett så var det ju en maktfaktor i det här. Och då ska man lägga till då i det här för att komma tillbaka till Xi Jinping till exempel idag. Därför att det finns ju alltså mothandelspart i Kina för de här kompanierna. Den här mothandelsparten är det som sedermera kom att utvecklas till triaderna eller den vita draken i Kina. Eller den djupa staten i Kina då.
Och det var ju inga fattiglappar det här alltså. Det är ju liksom mega oligarker och ingenting annat. Det är världens rika människor alltså. Sådär, med ett jävla inflytande. Och de har glasklart för sig att hålla näbben stängd. Vara kall, artig och korten nära kroppen. Esse non videre, verka utan att synas. Det vet de helt enkelt. Som sagt, han vart den första asiatiska diplomaten där. Och han skrev det här avtalet med den kinesiska staten. Men det skrev han 7 faktiskt. Och sen, ja just, han var då ordförande för Järnvägs AB Stockholm, Saltsjön också då. Man hade förstått då den här transporten av strategiska naturresurser. Det är ju en sån grej man måste kontrollera. Det är ju så det funkar hela tiden. Nu kan man se idag då, om man ska koppla fram det, så man börjar ju med telefoner och sånt där längst ner och börjar mickla med dem och ta kontroll och sen så kryper det inåt. Till slut sitter de på all kärnteknologi överallt. Och då kan de här hålla på här ute bäst de vill och fronta, för det är liksom jättebra, då syns man inga alls. Och sen får de betala licensavgifter för precis allting. Alltså. Allt ifrån programvaror till jag vet inte vad. Det är ju liksom så de har lagt upp det här. Som sagt, det drar ihop sig här nu. Och då kommer Sven Palme in i bilden. Känt efternamn. Det här kända efternamnet har haft en inte obetydlig koppling till etableringen av de kommunistiska rörelserna på det här jordklotet. Och inte minst då den här Rajiv Palmedutt som etablerade kommunistiska verksamheten i Indien. Exempel. Och, men det kommer lite tidigare och det kommer också i samband med den här Sven Palme som sedermera skapade då det som var Thule försäkringsaktiebolag. Och det finns ytterligare historier bakom det. Och det kommer vi lätt förstå vilken roll det spelade. Till exempel under ariseringsprocesserna innan andra världskriget. Så det sitter ihop så det räcker och blir över. Och som sagt, vi kör igen. Ja. Men de kände inte varandra. Inte en chans alltså. Det var så bara. Och som sagt, grundare till Thule Försäkringar. Det var ju som det var. Vad blev det för något bra med det här egentligen till slut? Jo, det var en samordningsorganisation över alla, för alla försäkringsbolag i Europa. Och jaha, vad fanns bara det för roll liksom? Jo, men då kan man ju säga så här, det handlar ju om dyrbara saker som folk väljer att försäkra. Eller? Ja. Och en sån samorganisation då, den har ju en rätt stor insyn i så att säga många försäkringsbolag när det gäller det här. Man skulle nästan kunna se det som ett register. Man vet helt enkelt var de dyrbara sakerna finns någonstans. Om man hade tänkt att tillskansa sig dem. Praktiskt. Så kan man säga. Mycket praktiskt att ha till och med. Ja, faktiskt. Ja, han ser väl inte så snäll ut kanske. Kan vi säga. Och det är väl någonstans på det viset att många av våra uppfattningar om de historiska människor som har verkat i Sverige kommer att få revideras högst avsevärt i ljuset av det här som vi visar här till exempel. Det är föga troligt att man inte visste vad man gjorde helt enkelt. Man satt bara och gissa och så blev det på något konstigt vis så här ändå. Ja, det var ju faktiskt riktigt bra i så fall. Som sagt, det sitter ihop och ja, Knut Agaton Wallenberg, styrelsen, Stockholms enskilda bank, ordförande för Handelshögskoleföreningen 1906. Och vi kan väl säga så här att ekonomutbildningen i det här landet, den har alltid varit vad den har varit. Och speciellt fint har vi då med den här berömda Stockholmsskolan som är väldigt famösa ekonomer. Det som Gunnar Myrdal och så vidare så här och som fick Nobels ekonomipris och så.
Och hustrun Alva var en stor, ja, ska man säga, psykosocial ingenjör, skulle vi väl kunna säga. Och stor anhängare av Margaret Sanger dessutom. Och ja, de gjorde en hel del olika saker. Och jag vet inte, ni har väl sett olika klipp och läst lite artiklar kanske någon gång som vi har skrivit i ämnet. Och man kan väl säga så här att de har väl en människosyn som inte känns helt modern idag. Eller hade. Så kan vi väl säga lite återhållsamt. Så har vi inte överdrivit i alla fall. Och det är så att den här Wallenberg-familjen, ser ni ju, den kommer tillbaka hela tiden. Och så kommer det då olika banker som man är med och grundar och skapar. Och det verkar precis som att man har gjort det med någon form av tanke. Otroligt nog. Precis som att det här Ostasiatkompaniet, som var startat då innan det här avtalet hade skrivits, fick värsta framgångarna. Och en av huvudägarna då är det är samma personer alltså som sitter med i det här. Det är ju jättekonstigt, helt enkelt. Det är precis som de hade någon form av förkunskap om att det skulle skrivas ett sånt där avtal. De bara lyckades med konstigt och startade det här bolaget just då. Och sen så var det helt plötsligt ökade handelsmöjligheter där. Man kan säga att konkurrensen var väl kanske inte riktigt så fri som det liberala samlingspartiet vill göra gällande skulle vara. Man sa gärna att det var fritt. Men verkligheten ser inte ut att ha varit så i alla fall. Helt enkelt. Ja, då staplas på här de här gubbarna. Det är väl så det är. Jacob Schiff, amerikansk bankir, var med och finansierade alltså det första revolutionsförsöket och det som blev det rysk-japanska kriget. Och motparten i Japan var alltså den här Takahashi. Han lånade ut ja, som sagt, $200 miljoner till det här rysk-japanska kriget. Och ja, antingen var det ju så eller också var det inte så. Inte svårare än så. Det här misslyckades då i alla fall. Men det gick ju sedermera lite lättare när så att säga, telefonverksamheten var bättre etablerat i Ryssland. Tsaren lär ha varit mycket glad för sin guldbeprydda Ebenholts-telefon. Tsarens säkerhetstjänst lär inte ha varit lika nöjda när de konstaterar resultatet av underrättsläget. Om vi säger som så, han blev ju skjuten, hela tsarfamiljen. Det verkar vara någon som hade bättre koll på informationen, helt enkelt. Annars hade det ju inte hänt, helt enkelt. Underrättelsetjänsten misslyckades rätt kapitalt. Ja, och har vi honom, Frida Schiff, det är Jakob Schiffs dotter. Gift Warburg, såklart. Warburg-familjens kopplingar till Sverige är i alla fall så stora att de sitter i svenska riksdagen, vilket inte kan anses som totalt obetydligt. Men kontroll på några telefoner, det hade de minsann inte. Så enkelt var det med den saken. Och tänkte de ställa till illdåd, ja, så gick det ju alltid att lyssna på vad de höll på med. Så var det ju. Den som satt på informationskontrollen satt på informationskontrollen. Det andra spelar inte någon roll längre då. Där någonstans börjar så att säga den moderna sekvensen av den djupa staten att växa fram. Felix Warburg, det är en annan Warburg, en fiffig typ. Bankdynastin M.M. Warburg. Vad gjorde de där för någonting då? Vad sägs om att skapa Federal Reserve? Till exempel. Tråkig historia helt enkelt. Det var så där. Ja. Och kopplingarna till familjen Wallenberg, i och med att de sitter tillsammans för Liberala Samlingspartiet i den svenska riksdagen. Den är vad man kan kalla inte obetydlig. Det var rätt rejäla kopplingar helt enkelt. Inte särskilt svår att upptäcka heller om man inte sitter efter. Och därför gör vi den här lilla sammanställningen för att se och visa att ja, det kan ju vara tillfälligheter alltihop. Men det behöver inte vara helt enkelt. Så han var partner i Kühn Lobo Company,
Så sätter vi honom där borta också då. Och sen kommer vi till Theodore Roosevelt. Precis som alla andra så att säga, relationer i det här klustret så ser man till att, så att säga, hålla saker inom familjen. Det är ju en ganska viktig grej. Ja, och det är man noga med. Och därför ser det här ut som det gör. Det tror jag fler och fler börjar förstå faktiskt. Han var amerikansk president och han var god vän med Jacob Schiff, kanske onödigt att poängtera, men det var så i alla fall, otroligt som det låter. Men det är ju klart, han vann ju. Det var ju tråkig historia. Va? Redan då alltså. Va? Redan då. Ja, ja. Men det är ingenting som hänger ihop. Det är bara så ändå liksom. Ja. Men det är inget opinionsbildningspris i det här fallet, var någon som trodde det. Det är ren fredsverksamhet. Alltså det, när man är riktigt duktig så här, då, ja, då blir det så helt enkelt. Ja. Och sen har vi en annan lirare här då. Ja. Och han är ju ganska känd då, kan man säga. De flesta har hört talas om honom i alla fall. Och han är inte precis ringa kopplad till det här gänget. Såklart inte. Och om vi då kommer ihåg vad jag sa om den här Palmedutten och de här grejerna med socialistländerna då. Så kan man väl säga så här, det är väl läpparnas bekännelse om något. Det har liksom aldrig varit något annat. Det är ju ingen som säger höjer på ögonbrynen för att när man säger sosseadel, och det har ju de flesta klart för sig att ja, det verkar ju vara lite som går ju igen i generationer de där helt enkelt. De har liksom Damberg, Palm och hela gänget där. Så de har ju liksom ett påbrå bakåt i de här sammanhangen som är ja, det ser lite störande ut helt enkelt när man tittar efter. Om man inte vet om det så kan man ju kanske leva med det. Men när man väl tittar efter tycker man att det här är ju faktiskt lite anmärkningsvärt. Att det här har passerat. Så är det ju också. Ja, den här var en kommunistisk revolutionär för vad man nu ska kallar det för, jag vet inte, men finansierade var de ju i alla fall och tränade var de ju i alla fall och det tillhandahölls utrustning och det tillhandahölls utbildning av någon part för den här revolutionen, senare revolutionen i Ryssland 1917. Han var ledare för bolsjevikpartiet där och det var ju ganska kort tid som herr Lenins saga varade på det viset. Egentligen bara, ja, man ska säga så här, narkomfin bildades 1921. Det var centralbankskommittén då. Det som, de som höll i pengarna, det var inte han. Han var alltså inte betrodd att hålla på med några pengar och sånt där. Så det, ekonomi var alldeles för viktigt för att överlåta till några politiker. Så det fick inte han röra helt enkelt. Och han fick hjärtinfarkt då 1922, ett år efter narkomfin hade bildats. Och i praktiken så styrde sen Stalin, Sovjetunionen. Stalin var inte lika lätt att få så att säga, riktning på. Han gjorde lite som han ville, kort sagt. Han var lätt schizofren och misstänkte att det fanns infiltratörer överallt och att de avlyssnade telefonerna. Vad han nu möjligen kan ha fått den idén ifrån. Och givetvis har Stalin i västerländska medier framställts därefter. Oaktat vad han än gjorde, så är det så. Och då kan man väl säga så här, om man tar det ur perspektivet av övriga händelseförlopp, så kan man i alla fall inte undvika att säga att det ligger i farans riktning att någon har skarvat lite när det gäller beskrivningen av Josef Stalin i en eller annan riktning. Oavsett hur det är med verkligheten vad den var. Det känns som att opinionsbildningen, man har nog inte skitit i den totalt när det gällde Stalin. Det tror jag inte. Och när man sen då kommer fram till, ända fram till efter andra världskriget, när så att säga det kalla kriget ska ta vid. Ja, då måste det ju här bli vad det blir. Alltså Stalin måste vara en kärv typ som vill sprida kommunism.
Ja, sen att det var Ford som byggde, stod för industrialiseringen i Sovjetunionen, det behöver man inte tala så mycket om. Liksom. Det, han ingick dessutom amerikanska IG Farben. Jaha. Och ja, man kan säga så här att om man ser på vad Bosch-affären innebar så kan man ju inte säga att familjen Wallenberg saknade kopplingar till amerikanska IG Farben. Det kan ingen säga. Det är helt omöjligt. Det finns inte på en karta ens alltså. Ja, och att man ägde mycket aktier i moderbolaget i Europa, det kan heller ingen säga något om. Det finns inte något att diskutera om, det var så. Till och med statens offentliga utredningar, 1999:20. Det är bara där liksom. Men det hänger inte ihop. Det gör det inte. Och jag tackar Kent Werner för titeln, konspirationismens härförare i det här landet. Det är faktiskt, det är inte helt fel nu. Det kan jag ju säga rakt av alltså. Men sånt här, det finns inte i hans värld. Det finns bara inte. Helt enkelt. Han flydde till Schweiz efter misslyckandet 1905. Den här då. Och ja, sen så trummade man på. Man, till exempel i USA så ställde man till en börskrasch. Den här börskraschen ledde 1979. Det var, låg grunden till motivet att vi måste ha ett säkert penningskapande och så vidare. Och det säkra penningskapandet skulle garanteras genom inrättandet av Federal Reserve. Det blev jättebra för den amerikanska befolkningen. Eller inte riktigt. Några blev tämligen rika skulle man kunna säga. Andra blev inte riktigt lika rika. Men de kanske var glada ändå, vad vet jag. Och där sitter han i Schweiz nu alltså. Lev Trotsky är... man kan kolla jacken liksom. Ska köpa en bil av den där liran också. den går liksom bort. Man ser ganska lätt att den här snubben alltså, fan, alltså det där vet jag inte om man helst ska ha hemma liksom med en kniv bakom ryggen. Alltså det vet du fan alltså. Ja, han får äta med sked på middagen då, i så fall det tror jag. Ja, han å andra sidan vet ju var giftmorden började någonstans på jorden. Och det är som allting annat sånt, det kommer någonstans ifrån liksom. Och de hade klackringarna och så vände de på dem så här. Och så höll på med glasen. Det är därför man... Ja, man får inte ha klackringar på sig vid middagar och såna grejer. Det var gamla skick så där då. Ja, så han vet väl det att i Sverige vågar han inte. Det hade varit farligt. Här sprids det ja, så här, kungamord och sånt. Det är en gammal känd tradition redan då. Ja, och det naturligtvis ligger någon form av sanning i det. Han var då ledare för den här första ryska revolutionen 1905. Han flydde till USA och värvades av... häpnadsväckande nog Jakob Schiff. Mm. Ja, utbildades på Rockefellers äger i gerillakrigföring. Ja, finns uppgifter om att han även utbildades folk på egendomar hos Schiff för säkerhets skull. Men som sagt, det spelar kanske ingen roll. Ja, vi börjar ju få liksom en litet kluster så här. 1917 kommer så andra försöket. Här. Om det är någon som undrar varför inte Vladimir Putin gratulerar Joe Biden så kommer det garanterat stå klarare efter den här genomgången. Det är helt säkert alltså. Det går inte att missa på det viset. Här ser vi en liten resrutt och här ser vi då färjelinjen mellan Trelleborg och Sassnitz. Grundades av någon som hette Gustav Wallenberg. Ja. Som hade en dotter som hette Sassnitz. Mm. Ja, alltså vi snackar inte jättemånga personer och så här kan man hålla på liksom. Ja. Här har vi då Trotsky Lenin på plats då, eller vad jag kallar det för. Och så kommer Max Warburg in i bilden. Det är ytterligare en Warburg som också är släkt med
Karl Warburg som satt i den svenska riksdagen för Liberala samlingspartiet och skapade Nobelbiblioteket och så vidare. Det är ju som det är nu. Han var ordförande för även Warburg Bank då. Han var underrättelseofficer under första världskriget. Titta här nu. Nu kommer de där in i bilden också. Underrättelsetjänster utan kontroll på telekominfrastrukturen får alltså jaga brevduvor med nät. Det är vad som står till buds. Ja, det står med hagelbrakan och skogen och gömma sig när de kommer då. Skjuta ner brevduvorna. Det kan man ju tänka sig inte så effektivt. Han öppnade för Lenins resa genom Europa från Zürich. Vi undrar blygt om han möjligen kan ha varit i kontakt med någon som hade kopplingar till Sverige. För det var ju där Lenin hamnade. När han fick sin fina nya kostym från pub. Ja, och dessutom fick pengar av högerledaren. Herr Lindman. Amiralen. Var inte det lite konstigt? Att amiralen och högerledaren. Var inte det konstigt att högerledaren gav bolsjevik-revolutionären pengar? Men det är nästan som man anar att det fanns en tanke. Det skulle man kunna tro, eller? Här kommer då de här så att säga, lite mer udda fåglarna in i bilden. Claude Danzy är en sån figur till exempel. Det finns ett antal, låt säga 10 kanske, som så att säga är kärntruppen i det här från början. Sverige har lyckats med konststycket att köra det här helt mörkt under nästan hela 1930-talet, helt otroligt nog alltså. Så fanns det ingen så att säga grundan regeringsbeslut eller riksdagsbeslut på själva grundandet av det som var SAPO då. Och det hemliga polisen alltså. Och militära underrättelsetjänsten sköttes under någon som hette Adlercreutz från början. Och det här skedde ju liksom på, helt på sidan. Och 1932-33, då hade alltså Sverige över 1000 stycken avlyssningsstationer. Och ni kan inte ens räkna ut eller räkna upp 1000 stycken orter i Sverige. Nej. Och de hade 1000 avlyssningsstationer. Ja, det berodde väl på att det fanns inte någonting mer att avlyssna sen. Det var liksom fullt. Och det här är någonting som sen går vidare då genom de här olika projekten som har varit då. Och där Sverige har spelat dubbelt, precis som vanligt. Och kontrollerat underrättelsetjänsterna på båda håll genom telekominfrastrukturen. Så man har hela tiden spelat båda sidor i det här, eller Sverige, eller Investor ska vi väl i ärlighetens namn säga. Det är inte så att vi tror att alla politiker som har haft en plats någonstans någon gång har begripit det här. Det är helt enkelt inte trovärdigt. Det tror vi inte på. Men de har i vart fall inte förstått det och ändå varit med om det. Så då får de väl stå sin, eller stå sitt ansvar för det, vad det lider här. Ja, ansvarig för Trotskis återvändande till Ryssland är alltså den här Claude Danzy. Man skulle väl nästan kunna säga att han kanske hade ett finger med i spelet av bakom den ryska revolutionen. Han arrangerade inte den resan så där en passant, apropå ingenting, så fick han för sig slog upp ett nummer i telefonkatalogen eller ett namn i telefonkatalogen, Leo Trotsky. Jag tror jag ordnade en resa till Ryssland åt honom. Nej. Så var det inte. Det här är en underrättelsetjänstgubbe. Det var så att det var planerat helt enkelt. Det var inte tur eller omständigheter bara. Så. Och han är engelsman. Och engelska imperiet var ju tidigare en stor faktor i de här sammanhangen. Och blev sedermera en allt mer tandlös faktor. I takt med att informationsövertaget eller informationsfördelen låg ju alltid någon annanstans hela tiden. Och det i sin tur beror på växlarna och linjerna alltså. Och det här var man i farten med på 1800-talet redan och hade klart för sig att det skulle ske. Så järnvägar och telegrafer, där var man tidigt på bollen om vi uttrycker det som så.
Och precis som man fick lägga ner Ponyexpressen med Lucky Luke där då. Ja, den fick läggas ner då så fort telegraferna kom på riktigt. Ja, det är ju vad det är helt enkelt. Ja, och det fanns ju alltid dubbla telegrafstationer också av någon jävla anledning. Påpassligt nog. Så det var slut med att göra affärer då på nätet i någon verklig mening, eftersom det satt alltid någon och kunde hitta på det där eller komma på det där innan det här hann effektueras. Så är det också. Det är samma sak med aktiehandeln. Idag. Det sitter alltid någon där som hinner emellan. Så är det också. Så det är riggat rakt igenom och har alltid varit riggat. Det är mycket lätt att ställa till stora rörelser på börsen för den som kontrollerar systemen. Precis som det är en ganska stor fördel att kontrollera rösträkningssystemen i det här. Det är samma principer, samma modus operandi och dessutom som av en jävla händelse, samma operatörer. Och vi kan ta en anekdot, det här Dominion då, till exempel. Och var finns det någonstans? Det finns i USA, det finns i Skandinavien och det finns i Baltikum. Okej. Okay. Det finns någonting mer som finns bara på de platserna. Nasdaq, till exempel. Ja. Och alla de här platserna där finns i det ett och samma telekombolag. Dessutom. Men det betyder ingenting. Nej, de skulle aldrig utnyttja det. I något som helst egen nytt och syfte. Nej, då vet vi. Ja, naturligtvis Arvid Lindman, sedermera ordförande i. Ja, högerledaren alltså, amiralen. Han som gav pengar till Lenin. Det är han. Han blev utrikesminister, passande nog, för Liberala samlingspartiet då. Han betalade alltså pengar ur egen plånbok eller en insamling, finns det uppgifter om också. Pengar betalades helt säkert. Och han var ju hur som helst medveten om att Lenin passerade här på väg till Ryssland. Det är helt säkert. Och det var han tydligen nöjd med. Ja. Och Claude Ansi, engelsmannen där, ordnade resor och grejer här. För Trotsky. Ja, ja. Men ingen tanke bakom det. Whatsoever. Gustav Mannerheim, Finlands nationalidol, visade sig ha lite skit på manschetterna. Helt enkelt. Han hade fingrarna i burken. Big time. Så. Alla finnar borde ta och läsa på om Mannerheim och kolla vilka han umgicks med och så att säga vad han egentligen hade sina lojaliteter någonstans. Mannerheim fick inte bli officer i rysk eller i finska armén från början. Han fick bli rysk officer hos tsaren. Den första som pep iväg vid den ryska revolutionen 17 var Hade han kopplingar med Wallenberg och de här i Sverige? Han var fälhavare, Vita brigaderna, finska inbördeskriget. Han medverkade för Rysslands självständighet från ryskt inflytande i en republikansk regeringsform 1919. Han är liksom den som anses som grundare till. Men han pep iväg från Ryssland alltså. Och sen kommer vi framåt i det här då. Och då kommer vi tillbaka till Sven Palme. Ordförande Svensk-Tyska föreningen. Det här är en mycket intressant förening. Där fanns det en gubbe som var Europas farligaste man. Han hette Herbert Lickfett, sedermera. Han var ordförande för Norsk Hydro dessutom. Och han var dessutom representant för svenska IG Farben. Då. Och IG Farben i Sverige finns det fan med dåligt dokument om. Det kan man säga. Trots att Investor och Wallenberg ägde stora delar av moderbolaget. Och det må ju vara som det är med det.
och Norsk Hydro var alltså med och grundade det eller Nobels fredspris. Ja. Och Norsk Hydro startades av Wallenberg, finansiering alltså. Så norrmännen har aldrig haft tillstymmelse till självbestämmande. Vilket det också ska visa sig att samma sak gäller då för herr Mannerheim och hans Finland. Han hjälpte då till att de här tog initiativ till Finlands vänner att hjälpa finska vita brigaderna tillsammans med sina söner och Mannerheims yngre bror. Det är ju redan där som man känner att Mannerheim möjligen kan ju ha känt sin yngre bror. Redan där börjar man slås av misstanken att det skulle kunna vara så, faktiskt. Den möjligheten ska inte förkastas omedelbart. Det kan vi ju i alla fall säkert säga. Och han satt ju då i Thule-styrelsen tillsammans med Gustav Mannerheims bror Karl. Ja. Så kände han inte den ena så kan han möjligtvis ha känt den andra. Det kan ha varit så ju. Eller hur? Ja, men alltså det är ju rena tillfälligheter alltihopa. Det är uppenbart nu när man lägger upp det så här alltså. Ja. Och så ja, som sagt, det blir lite kluster. Den här ser också ut som man ska liksom låta vakta barnen en mörk fredagkväll liksom. Ja. Ett klockrent exempel på en snäll och trevlig typ liksom. Ja, Gustav Hallström, ja. Ja. Befälhavare svenska vita brigaderna. Och bror till Ivor Thord Grey. Och Ivor Thord Grey är en mycket speciell person. Ivor Thord Grey, han har krigat för 13 olika länder. En fantastisk prestation. Han har en meritlista som inte liknar någonting. Han var typ OS-mästare i bågskytte och mannen till bakom Tarsan-legenderna och hade landställe uppe i Roslagen där han satt på sommaren och berättade sagor för sin granne då, som antecknade flitigt. Hon hette Astrid Lindgren. Och och så vidare. Och här har skrivits en enda bok om den här Ivor Thord Grey, och en gammal bataljonschef till mig på Rådmansölandet som ingick i den här KB1 då, eller kustartilleribrigad 1. Ja, och då kan man säga så här att han Stellan Bojerud heter författaren då, alltså en major. Och i militärhistoriska sällskapet numera avliden, han var SD-are, men kommer på att det där kanske inte var sådär jävla hundra med SD i alla lägen helt enkelt. Och ja, hur som helst. Han satt i riksdagen för SD också, till och med. Men han var bra. Trots det lilla fallissemanget intellektuellt som man drog på sig där. Men Ivor Thord Grey, mycket speciell gubbe. Man kan säga så här att han var någon form av handelsresande i information gällande andra länders militärstrukturer. Han hade en jävla god förmåga att göra snabba karriärer militärt på olika ställen. Han var liksom rysk generalmajor, engelsk generallöjtnant och så vidare. Så det var helt otroligt. Alltså. 13 olika länder och inte så sällan rörande då kolonialväldes historier. Alltså. Kolonier, där var han ofta när det var krig. Och av någon anledning som vi kommer tillbaka till hur som helst. Hallström i alla fall, han har varit i farten han också. Han sägs ha inspirerat Göring till nazisternas svastika. Göring i sin tur hade inte obetydliga kopplingar till Sverige och ja, företrädesvis då Vikbolandet runt vid Norrköping där och olika familjer och gifte sig sedermera då med Karin von Rosen. Och ja, det är väl inte omöjligt att med avseende på att von Rosen var i de här järnvägssammanhangen vi såg att herr Wallenberg var med i, att de kände varann helt enkelt. Ja. Så vi laddade dit honom också då.
Och sen har vi Ivor Thor Grey här då. Krigade under 13 faner. Det är liksom fantastiskt att man lyckas göra officerskarriär så där. Och som alla kan se, han har varit med i matchen lite grann här. Ja. Vad ska vi säga? Det är inte så är jättestor chans att man som statschef vill ha någon som har sprungit runt och krigat för Gud och hela världens arméer. Om man ser det ur ett strikt säkerhetsperspektiv. Det är ännu mer korkat än att ge bort telekominfrastrukturen helt enkelt. Det var liksom tesagt någonstans ifrån för att det skulle kunna bli så. Det finns inte något annat sätt det är möjligt på nämligen. Och ja, han fick både Nordstjärneorden och Svärdsorden ifrån Sverige trots att han inte hade krigat en enda minut för Sverige. Men han hade gjort något annat tydligen. Han hade ju gjort någonting som gjorde att han fick de där ordnarna. Han måste ju ha gjort någonting. Fast det är liksom ingen som har riktigt klart för sig vad han gjorde. Men någonting har han gjort, för han har dem på sig. Alltså. Det är helt säkert. Ja, och sen får man ju tänka ut vad han sprang för ärenden hit och dit. Själv då kanske. Sen har vi Charles Hambro. Det är en bankgubbe. Och ja, vad ska vi säga? Han slog samman med Wallenbergs British Bank of Northern Commerce 1920. Den här banken som den tidigare Wallenberg här startade. Och han gifte sig med Marcus Dodde Wallenbergs för detta hustru. Så om inte han kände Wallenberg så kan vi vara helt säkra på att det gjorde i alla fall den förra hustrun. Ja, men det måste vi kunna lita på att hon gjorde. Så jävla påstående var det inte ens på den tiden. Nej. Och då får vi ihop det här. Det börjar bli liksom lite tätt här uppe. Ja, krygeplundringen. Ja, det är den. Det räcker att berätta om den lite snabbt så kommer alla fatta allting. Ja, tänkte jag. För snart 20 år sedan. Ja, det var lite längre helt enkelt. Men nu så är vi här där vi är. Och nu är det inte så svårt att följa ihop det. När det blir lite mer klarläggande än vad jag tyckte det var så självklart då. Grundade Krygerkoncernen. Hot mot bankhegemonin naturligtvis. Det var deras kreditmonopol som skulle gälla rakt av. Och införandet av Bank of International Settlements, BIS. Alltså. Och det börjar man med 1926 redan. Börjar man så att säga lansera det där. Och det var då via Montagu Norman Ring, eller Montagu Norman, chef för Bank of England. Han var alltså chef för Bank of England i 24 år, va? Tror jag det var. Och de sitter på 4-årsmandat. Det var ju bra gjort av honom. Det får man ju säga så här. Ivar Kryger var storägare i LM Ericsson. Då, och förstod väl det här med telefonen var ju hyfsat viktigt med avlyssningen. Det gick ju så där om någon annan hela tiden visste vad man gjorde. Det var inget framgångsrecept, kort sagt. Han avyttrade innehav till AT&T och Sostenes Ben. Och det här var så att säga en animerad relation mellan Sostenes Ben och Wallenberg om någon anledning. Man kan väl säga så här att Kryger i alla fall det lite utom räckhåll då, men det visade sig sedermera att det tog man bakvägen via AT&T. Så det hjälpte inte. Nu ska vi se. Och har vi då Marcus Dodde Wallenberg här, hövdingen alltså. Han ingick i Credits Arbitration Committee 1932. 1932 i mars, 12 mars, var alltså den dagen då Ivar Kryger gick ur tiden. Och det här skedde alltså 7 dagar efter den franske premiärministern Aristide Briand dog. Det skedde på begravningsdagen helt enkelt. Aristide Briand var också inte heller så förtjust i det här klustrets verksamhet. Det var ingenting han uppskattade, men då hade de ju som tur så han dog där och så var det ännu lite mer tursamt. Då den 12 mars, för då sköts sig Ivar Kryger. Mm. Och sen på pingstdagen då, samma år, så hade
Takahashi en fruktansvärd tur, för då lyckades militärfalangen i Japan, den svarta draken, lyckades då mörda den japanska premiärministern Inukai. Och ja, sen var det mycket lättare i Japan helt plötsligt, allting. Och så kan man säga så här att efter det så började japanerna köra ganska hårt med folkrätten. Man visar alltså att man tyckte att det här med folkrätt är överskattat. Och det gjorde man i Manchuriet till exempel, i Kina. Och man lovade högtidligt då att ja, vi kommer sköta oss och vi kommer göra det och vi kommer göra det. Och så gjorde man tvärtom hela tiden då. Men då var så att säga bollen redan i rullning i det här. Och Marcus Lodde Wallenberg gjorde alltså LM Ericsson till sitt skötebarn. Och vad han skulle med det till, det kan man ju fundera på idag. Vad han hade för tanke bakom de här grejerna långsiktigt. Och han hade dessutom då uppfostrats som barn då med Hambro-familjen som startade verksamheten, de här engelsmännen alltså. Så, men de kände förmodligen inte varann så bra. Nej. Visst, det kan vi säga. Så, och så kommer in en amerikan i det här. Och det är klart att Amerika var en faktor i det här redan då. Men man ska ha glasklart för sig att de här grejerna fattar Donald Trump. Det är helt säkert. De här grejerna fattar Vladimir Putin. De här grejerna fattar Recep Tayyip Erdogan. Såklart. Och de här grejerna fattar Xi Jinping. Helt säkert. De har sett det här från insidan allihopa. Och vet precis vad det här är för någonting. De gör sig inga illusioner om att det är något annat. Det är helt säkert. Om inte annat kan de kolla på varumärket på telekominfrastrukturbolaget. Så kommer de hitta det där. Eller de som tillhandahåller kärnteknologin i deras egen telekominfrastruktur. För det är alltid samma sak. Helt enkelt. Amerikansk bankir satt i Credits Arbitration Committee med Marcus Wallenberg. Beskrev Marcus som sin mentor. Ja, man kan väl säga så här att Marcus Wallenberg, Marcus Laurentius Wallenberg, han satt i varenda jävla kommitté som hade med hanteringen av Tyskland att göra efter Versaillesfreden. Han stod för, så att säga, reformeringen av det tyska banksystemet i det här. För att det skulle, så att säga, anpassas till BIS som infördes 1931 och fanns kvar under hela upptakten och kriget och finns fortfarande kvar idag. Det var liksom inte Hitler som kom med några grejer hit och dit. Det var aldrig aktuellt. Han är inte alls på den här banan. Han finns dock i de här kulisserna. Det gör han ju. Absolut. Han är naturligtvis familjevän med Allen Dull McKittrick. Det kan man säga att familjen Dull och familjen Wallenberg är uppenbarligen, var ju uppenbarligen hyfsat goda vänner i alla fall. Och de tillhörde, eller de jobbade på en advokatbyrå som heter Sullivan Cromwell. Sullivan Cromwell höll på med juridik kring kolonierna. Alltså kolonialväldets exploatering helt enkelt. Juridiken kring det höll de på med. Och så det är ju liksom inte så där jätteoklart vad de försörjdes på. Så. Och bröderna Dull, John Foster och Allen Dull, den ena blir alltså amerikansk utrikesminister och den andra blir CIA-chef. Så småningom. Och så får vi ner honom här. Och sen har vi Voldemar von Kniren. Det är Knirenfamiljen kommer in och där finns kopplingar till Palmefamiljen kan vi väl säga. Lite sådär, typ Olof Palmes morfar eller sådär. Men han kanske inte kände sin morfar, det vet inte jag. Ja, och han var far till Ottokar von Kniren, nazisternas bankir i Dresden Bank, men han kände inte heller Wallenberg och Palme. Mentor till Alfred Rosenberg, nazisternas chefsideolog.
naturligtvis, men att han skulle tjäna dem, det kan ju inte tänkas. Det kan ju inte vara. Det var ju inte IG Farben som finansierade nazisterna. Jo, det var det ju. Jaha. Ja, ja, och då var Wallenberg huvudägare då, eller stora aktieägare i vårt fall. Ja, det må vara som det är. Släkt med August, styrelsemedlem i IG Farben. Då. Det finns ju naturligtvis fler i det här som man kan ta upp, Hermann Schmidt och så vidare. Så. Men om man ska ha det någorlunda överskådligt, det här, nu blir det så skratt, nu blir det skrattretande istället hela tiden. Man tar med de här räcker ju så här. Det här går ju att brodera ut hur mycket som helst. Det blir bara värre ju mer man så att säga, vidare man tar ut svängarna. Helt enkelt. Så det är så, ja. 1939, etableringen av underrättelsetjänstkollektivet då kan vi säga, men avlyssnandet hade man gjort bra länge sedan, för länge sedan. Alltså det, ja, som sagt. Chef för underrättelsetjänsten C-byrån med Stockholm som spioncentral då. Och ja, Stockholm har ju varit en spioncentral, det var ju som diplomatträsket då under andra världskriget. Och Thulehuset och Thulesällskapet spelade ingen ringa roll i de sammanhangen. Helt enkelt. Etablerade finsk underrättelseinhämtning mot Ryssland. Oj, jaha. Nu ska vi se. Chef för underrättelsetjänsten C-byrån med Stockholm etablerade finsk underrättelseinhämtning. Jaha. Finnarna vill inte ha det själva alltså. Vem var det som gick med på det där? Kan Mannerheim ha varit med på det? Det finns skäl att misstänka att det finns i alla fall skäl att misstänka att Mannerheim kände till det. Eller? Det finns nästan ingen möjlighet att tro att han inte kände till det. Ja, på tal om det ena och det andra. Han ledde operationen Stella Polaris när man skulle hämta hem den här finska underrättelseinhämtningen till Sverige. Den fick inte finnas kvar där helt enkelt. De där arkiven skulle hem och det skulle ske igår vid det tillfället. Ja, och så har vi honom på kartan också. Helmut Ternberg är en annan figur i det här sammanhanget, underrättelseagent i Stockholm. Han var lite på resande fot till och från. Springpojke mellan Sverige, Finland och Ungern. Faktiskt. Och Ungern kommer tillbaka. Det finns en Raoul-typ som har kopplingar dit. Bror till Raoul Wallenbergs gudfar, för säkerhets skull. Men ingen kände varann. Ja, okej. Okay. Då kör vi vidare och ser om det finns några fler som inte känner varann. Ja. Raoul Wallenberg drev mellan europeiska import- och exportföretaget mellan Ungern och Sverige. Okej, okay. Vad kan tänkas rymmas under det liksom, företagskonceptet? Det kan ju få in en hel del där faktiskt. Så det måste man säga. Det ger utrymme för vidlyftigheter kort sagt. Affärspartner med Ludolf Christensen, vars syster var gift med Carl Wolf, Himmlers närmaste man. Ja. Och herr Himmler, han hade helt missat då att vad Raoul Wallenberg höll på med. Han hade det nästan i köket, men han upptäckte det aldrig. Eller också var det väl så att Himmler kanske fanns under galoschen i klacken på stöven också. Det kan ju ha varit så. Mm. Och det är svårt att se att det inte var så. Kommer det visa sig. Marcus Dotter Wallenberg, han är en återkommande figur i de här sammanhangen. Skötte svensk-engelska förbindelser under andra världskriget. Då. Och som sagt, någon utrikespolitik behövde vi inte bedriva från politiskt håll. Den skötte så att säga Investor i den delen. Och sen var det inte mer med den saken. Det var hela saken. Mentor till chefen för BIS, Thomas McKittrick. Ordförande för LM Ericsson. Och så kör vi sådär. Och så har vi Jakob Wallenberg, ordförande för SCB, skötte tysk-svenska förbindelser under andra världskriget. Det är ju som lite sådär halvlarvigt här, men de känner ju liksom inte varann. Men England och
Tyskland ligger ju trots allt i krig. Vem var utrikesminister under tiden? Östen Undén, va? Till exempel. Var det nog. Jag tror Östen Undén. Eller Undén kom efter och han... Christian Günther var först, men så tror jag det tog slut där vi någonstans vid slutet någonstans. Och så Washingtonförhandlingarna, då fick Östen Undén kliva in och försöka rädda upp det politiska anseendet som det hade Christian Günther kraschat totalt vid det tillfället. Och alltså, ja, Göteborgs sjöhandelssignet Torgny Segerstedt, han skrev rätt ofta rätt raljerande om Christian Günther. Så, där. Så det var ju väl inte någon stor... Det var ingen statshemlighet vad egentligen Christian Günther höll på med för någonting. Det var nog mer allmänt känt helt enkelt. Och han skrev dessutom en massa falska intyg då till amerikanerna. Och det där gick inte först. Det måste ha blivit någon politisk kris där någonstans. Så det kan ju tänkas att Per Albin Hanssons hjärta fick nog av det här spelet. Helt enkelt. Och han åkte tunnelbana eller spårvagnen då på den tiden. Då. Ja, så på... Nej, jag är Albin, va? Stationen. Man kan tänka sig att det hade med saken att göra i alla fall. Hur som helst, Jakob Wallenberg belönades med tyska örnens orden av Hitler. Och ja, det var väl konstigt. Det här gänget som inte känner varandra och inte har planerat ett jävla skit. Det är ju märkligt ändå. Tar vi Mannerheim igen. Överbefälhavare under finska vinterkriget. Var med och etablerade signalspaning mot Ryssland, ställa Polaris. President 1944 blev romantiskt med... Men de kände inte varann. Är det hur? Give me a break liksom. Ja. Charles Hambro som sagt. Satt i styrelsen på Bank of England. Det gjorde Montagu Norman också. Chef för underrättelsekontoret SOE. Verkade i Sverige under andra världskriget. Övervakade Manhattan-projektet för Storbritanniens räkning. Ja, Lise Meitner satt i Ljungaverk. Helt säkert. Och höll på med sin spjälkning av atomkärnor. Där tillverkade man tungvatten. Man sa att det gjorde man i Rukan främst. Man kan säga så här att man byggde rätt mycket rejäla omlastningsanläggningar och underjordiska fabriker. Man rensade ur ett stort fjäll där uppe för att få in de här tågsätten. Ja, och omlastningar. För det gick inte att köra tungvattnet genom Sverige. Det finns till och med på Länsmuseet i Härnösand. Finns tungvatten därifrån? Så det är liksom inte... Ja, det var bara små mängder, säger man då. Men varför, om man nu skulle tillverka massa saker, så varför gjorde man den där då? Underjordiska anläggningen i fjället för? Vad hade man den till? Det var så hemligt för allting. Ja, när man kunde inte köra dem, utan man fick köra tågsätten ut och så fick man köra det på utsidan ner istället. För det hade blivit jävla väsen om det kom fram att man körde tungvattnet genom Sverige. Helt enkelt. Harry Sporborg, då Charles Hambros närmaste man, styrelsen för Hambro Bank, kontraspionage i Sverige under andra världskriget, sägs vara arkitekten bakom Stay Behind-rörelsen. Och Stay Behind-rörelsen är ju en sån kuliss, eller vad vi ska kalla det för, som manifesterar, ändå manifesterar den djupa statens förekomst. Så. Och de här finns ju naturligtvis med ända fram i våra dagar, fram i Estonia och sådär. Stay Behind-rörelsen är alltså en skuggregering eller så, kan man säga. Pierre Gyllenhammar till exempel var då tänkt att leda den här, på pappret i alla fall, men han visste ju liksom vem som var ägare till Volvo. Han hade inte det oklart för sig på något sätt. Så, ja, och så vidare. Så får vi dit honom också. Och sen har vi Claude Dancy igen då. Startar Z-organisationen. Tar över MI6. Det här är alltså brittiska underrättelsetjänstföreteelser. Privata intressen kontrollerar nu underrättelsetjänsten i England. Och de här privata intressena är de här figurerna vi har sett här. Ja. Så man behöver inte vara så där jävla förvånad över vem som kontrollerar kärnteknologin i
den brittiska telekominfrastrukturen. Det kunde liksom aldrig bli någon annan helt enkelt. Det blev bara som det skulle. Och det var ända bak till tiden då Ericsson etablerade sig i Indien. Ja, som sagt, det börjar bli lite tydligt. William Stevenson lånar pengar av Hambro Bank. Han är förresten ganska lik någon som känner igen honom. Piers Morgan. Ja. Eller hur? Skickas till USA för att opinionsbilda om andra världskriget och etablera en amerikansk underrättelsetjänst. Mm. Då, det fanns då någonting som hette Black Chamber i den här tiden som någon som hette Marlborough Churchill, en kusin till Winston, hade fixat till. Och då var det definitivt bara kolonialväldesfasoner. Ja, det var inte brorsig, för fan, så de behövde inte ha känt varandra så mycket. Och den brittiska var ju alltså kontrollerad av privatintressen. Vad fan liksom. Ja, det här är i alla fall verklighetens 007 då. Den här figuren kan vara lite kuriosa att veta. Och William Donovan är en annan sån här militär figur. Han startar upp OSS då. Etablerar sig i Rockefeller Center i New York. Ja, och Rockefeller är fruktansvärt beroende av telefonverksamhet kan man säga. Värvar i sin tur Allen Dull från advokatbyrån Sullivan Cromwell. Ja, och där kommer alltså Allen Dull in i underrättelsetjänsterna. Han blir sedermera CIA-chef. Och hans kopplingar in i det här klustret med de här svenska intressena är helt uppenbara. Det går inte att varken ifrågasätta eller någonting annat. Det är kort sagt bara som det är. Här är herr Allen Dull och han var ju CIA-chef då. Han måste driva på för opinionsbildningen kring det kalla kriget och till exempel sådana här tokerier som grisbukten och så. Det fick han sparken för av Kennedy. Helt enkelt. För det var en ren teater det här också. Och kalla kriget var ju någonting som man behövde. Och man behövde ju en fiende för att motivera varför man ska ha så helvete stor militärmakt. Ja, då måste man ju så att säga underblåsa teorin om att den här är farlig, den här fienden också. Och Stalin, han är ute efter att utveckla det här som expanderar över hela världen. Sprida världskommunismen liksom. Jo, men den här kommunismen liksom, har inte den här högerledaren här från början. Arvid Lindman, har inte han mer med det att göra? Eller vad sägs om familjen Myrdal, sa det hädangången nu, Jan Myrdal. Ja, vad sägs om dem då? Som har varit, han var första man på banan på varenda kommunistdiktatur liksom, från västerlandet. Men det har ingenting att göra. Och den här Palmedutten startar till och med kommunismen i Indien. Och släkten Palme sitter inte alls ihop med det här heller. Det är ingen som känner någon i de här sammanhangen. De sitter visserligen i samma styrelser, de sitter i samma partier. Släkten Palme satt för Liberalerna också. Där början 1905 och sen har det här grenat ut sig. Det har aldrig funnits någon liksom politisk opposition i någon egentlig mening i någon som helst sammanhang här alltså. Det är ju helt uppenbart, man har kontrollerat båda sidor jämnt. När parlamentarismen infördes så var en korrumperad punkt slut. Det är bara så. Den var lika korrumperad som telekominfrastrukturen. Rakt av var det så. Ja, Allen Dull var hur som helst Wallenbergs advokat i USA vid Washingtonförhandlingarna för säkerhets skull. Hade Stevenson som mentor och chef för europeiska OSS med bas i Schweiz. Schweiz var inget land, inte ens då. Det var en gangsterliga som Muammar Gaddafi sa. Och man kan säga att både Schweiz och Sverige blev neutrala vid Wienkongressen 1814-1815. Av en anledning. Att kryptograf hamnade i Schweiz, det var ingen tillfällighet. Och kryptografs finansiering till Boris Hagelins finansiering för att köpa kryptograf från början var
vem som stod bakom den? Jo, Wallenberg. Mm. Den första stora orden som kryptograf fick, det var till Frankrike. Men för säkerhets skull, för att inte gå miste om någonting i det här, så skulle de här 3000 kryptografmaskinerna, de skulle tillverkas av Ericsson. Men, det hänger inte ihop. Franklin Delano Roosevelt, hyllad amerikansk president, men det är inte bara Mannerheim som har haft fingrarna i alltså. Amerikansk president under Nazitysklands uppgång och fall införde till exempel Glass-Steagall för att det här systemet inte skulle bli skuldmättat för fort. Det vill säga investmentbanker fick inte blanda sig med vanliga traditionella in- och utlåningsbanker. De måste hålla separata. Det här gick inte längre. Det här fick tas bort under presidenten Clinton och därmed kunde kreditexpansionen ta fart. Man kunde alltså börja belåna finansiella instrument, alltså ta finansiella instrument som säkerhet för att skapa ytterligare pengar och så vidare. Och då kunde man få upp kreditmassan igen. Det här var ju på väg att bli skuldmättat naturligtvis. Det eviga återkommande problemet som de ska försöka hantera. Men nu går det inte längre. Nu är det slut hur de än gör. Så, lite kul. Han är alltså sonson igen till Warren Delano och klasskamrat till William Donovan som jag sett tidigare. Hade finansiell rådgivare vid namn James Warburg. Aha. Ah, ja. Det var ju lite tråkigt kanske för honom och hans trovärdighet. Erik Warburg, han son till Max Warburg, skötte amerikansk-brittiska underrättelseförbindelserna. Ja, det är Warburg-familjen här också. Ja, satt i styrelsen för Kuhn Loeb för säkerhets skull. Baron Kurt von Schröder eller så. Kurt Schröder i alla fall. Den där bilden är, då är jag inte så nöjd med tillvaron faktiskt. Här har det gått lite smått med så att säga, de juridiska framgångarna. Så kan man ju säga så här. Ja, det har gått lite så där. Det står liksom Nürnbergprocess på nästa kort här. Ja. Banksläkten, det gick inte så illa ändå, naturligtvis inte. Det ordnas ju. Men ändå. Banksläkten Schröder då. Ordförande för AT&T:s dotterbolag i Tyskland. Samarbetade med Hambro givetvis via proxy då. Och nu börjar vi närma oss lite här. Allen Dahl igen, chef för europeiska OSS, ordförande för Söderbank. Han är alltså, ja. Förhandlade direkt med Hitler för Kuhn och Loebs räkning. Man ska ändå ha klart för sig att Wallenberg förhandlade alltså med Himmler om att avsätta Hitler. Och Abwehr hade avlyssnat det här och visste om det och Hitler gjorde ingenting åt saken. Så om ni undrar varför de inte gör någonting åt Wallenberg så där, så var det redan på den tiden så att den hemska diktatorn inte heller gjorde någonting åt saken fast han visste om det. Så är det. Och varnade för att hans Hagelin-kryptograf avlyssnades via Ungern-Finland. Det var ju det där Hagelin, ja. Det där, ja. Just det, de där som tillverkades av... Ja, det var de, ja. Igen. Ja, men eller hur? Carl Bonde. Ja, gift med Ebba Wallenberg. Gömde den finska informationsinhämtningen efter Stella Polaris på sitt gods som låg till grund för dagens FRA. Den behövde gömmas, den här informationen alltså. Ja. Det var väl någon utländsk makt som ville ha tag i den kanske, eller? Eller också så var det gömmare för insyn från det svenska folket. Möjligen. Ja. 1945 New World Order införs. Nu är det paus. Ja, då fortsätter vi dagens övningar helt enkelt. Det är en bekant figur, honom har jag sett förut. Ja, man blir lite smått trött på att höra hans röst mellan varmen. Så där, ja. Vi går tillbaka till de här istället.
Det är här vi befinner oss idag, som sagt, som vi började. Ni förstår ungefär vad det handlar om nu. Det är svårt att se den här rännarbanan innehålla någonting annat i utvecklingsväg än vad den faktiskt har inneburit. Det kunde inte bli på något annat sätt. Vi har sett hur det här berör Kina, berör Ryssland, det berör USA, det berör Turkiet. Den här Gustav Oscar Wallenberg var alltså en voyer i Turkiet under 1920-talet. Han var så involverad i händelserna i Mellanöstern att han till och med sa upp sitt svenska medborgarskap och blev turk, helt enkelt. Så blev den turkiska Wallenberg också för säkerhets skull. Han var givetvis med vid freden vid Lausanne när man styckade upp det ottomanska riket. Det tror väl någon det. Kopplingarna bakåt tror jag inte vi behöver gå igenom en gång till. Det har vi just gjort. Ja. Och att telekominfrastrukturen, kärnteknologin i Turkiet har haft en ägare. Det har. Att Telia däremot drar sig ut Turkiet nu och tar en förlust på 10 miljarder. Det beror på att det är bråttom. Helt enkelt. Det finns ingen tid kvar. Tiden är slut. Där. Recep Tayyip Erdogan, han har givetvis inte gratulerat Joe Biden. Och lär inte så göra heller. Så enkelt är det. Faktiskt. Och det här gick ut och skapade Mellanöstern som en konfliktzon grundat på det som var då Sykes-Picot-doktrinen och det som var Balfour-deklarationen. Men det här var ju så att säga egentligen bara kulisser. Egentligen så kontrollerar man ju då det som var tänkt att bli staten Israel av det skälet att det skulle utgöra ett lås mot att strategiska naturresurser rörde sig upp genom Israel, det palestinska mandatet då, upp till den eurasiska landsträckningen då. Det är samma gamla metod. Hela tiden. Det är liksom likadant hela tiden. Så om man väl sett den här metoden, då är det inte så där jättesvårt att liksom förstå varför spelet ser ut som det gör. Som när Ryssland etablerar nu en flottbas i Sudan, till exempel. Det är ju för att inseglingen till Röda havet går där och sen går vidare upp till Suez. Och att det är så mycket pirater där. Ja, det är också för alla viktiga laster går där. Hela tiden, den vägen. Och sen vill man naturligtvis inte från den djupa statens sida att det ska grävas en massa jävla järnvägstunnlar från Afrika upp till den eurasiska landsträckningen. Det är ju en katastrof. Och om till exempel, det är ju det som konflikten gäller i Jemen. Att det inte ska gå att bygga några järnvägstunnlar. Det är ju liksom det handlar om det här. Så hela det här stora spelet, det är ju hela tiden kontrollen över strategiska naturresursflöden. Det är ju det. Och sen är ju hela det moderna kriget, det är alltså 80% informationshantering. Det är alltså mindre än 5% idag som består av kinetisk militär verksamhet, det vill säga verksamhet där man flyttar militära saker, kulor, krut, gubbar, koktrossar eller drivmedel eller vad det är för någonting. Det är en väldigt, väldigt liten del och väldigt obetydlig del. För som vanligt är det så här att har man opinionen med sig, ja, då är en sak. Har man den inte med sig, en helt annan sak. Så. Och det här tar sig då uttryck i det här. Och vi kopplar tillbaka till det här avslutet, det här New World Orders införande. Där hade man såklart klart för sig. När Hitlerprojektet hade åkt av vägen, då måste man ha något annat som motiverade den här militära upprustningen för det militärindustriella komplexet. Dwight Eisenhower höll ju ett tal om det här och förklarade då att den här måste man så att säga hålla efter den här draken, den kommer växa och den kommer äta upp där. Nu är ju inte Eisenhower något sånt här stjärnexempel på föredöme då, det är han ju inte. Men i alla fall, han så mycket dåligt samvete fick han, så han sa ju det då. Och det här är väl det som är
en ganska central del i det här. Det här är alltså kryptograf. Det startade av Boris Hagelin. Det här sitter ihop med Argentina. Den här Dagmar Hagelin, och det sitter för övrigt ihop med vad heter han? Sven Wollter. Och för Sven Wollters bror, han var ambassadör, svensk ambassadör i Argentina när den här Dagmar Hagelin blev mördad. Och ja, och så är de här gamla bolagsintressena bakom. Det finns en större historia bakom det här. Det här är inte riktigt bara så banalt som någon brud som blev mördad så där lite apropå ingenting. Och Boris Hagelin, det är alltså krypto AG, och nu är det dags på grund av att man har sålt de här riggade krypteringsmaskinerna och lurat hela världen och spelat dubbelt med alla underrättelsetjänster och avlyssnat dem också. Och ja, man säger då att CIA ägde då kryptograf. Chefen för CIA när det här iscensattes var advokat och hette Allan Dall. Och han var helt säkert beroende av telekominfrastruktur. Mm. Så enkelt var det med den saken. Och det här höll ju på rätt länge då. Och sen är det här naturligtvis kryptovalutor och annat inblandade i det här också. Finns också kopplat till krypto AG, passande nog. Och det här är ju det som sagt, de här underrättelsetjänsterna som sa från början att CIA är ju liksom en organisation som är så stor. Så det finns ju liksom säkert ingen på hela världen som är, ja, på hela jorden som vet hur stor den här egentligen är. Och jättestora delar av den där strukturen bygger alltså på att det är svarta pengar inblandade. Och de måste ha de här, så att säga, kunna röra de här pengarna i banksystemet också. Så att man konstaterar nu att Swedbank är då inblandad i den här härvan som nu har blivit enormt mycket större. Det är ingen slump heller. Och att Ericsson har gått med på att amerikanska justitiedepartementet får fullständig insyn i allt vad Ericsson har för sig från i november förra året. Det finns inte en så liten tanke bakom det. Det finns en stor tanke bakom att göra så här. Och de går ändå med på att ta ett vite på 10 miljarder spänn och släppa in amerikanska justitiedepartementet. Den här släggan som kom, som vi börjar med då, med att de här 26 svenska länderna, eller europeiska länderna, EU-länderna, och att det är förbjud mot att ha samröre med Panda Electronics och så vidare. Och det kan man säga så här, att den här kommer nu, men den hade kunnat komma tidigare också. Men det finns som sagt mer. Och det här portioneras ut i precis så stora delar som man bedömer det finns grogrund för opinionsbildningsmässigt. Det är liksom ingen idé att ta en massa saker och det bara blåser förbi. Det gäller att ta tillräckliga delar. Och sen när man har kommit till en viss given nivå, som nu till exempel, när det konstaterar att Sidney Powell gör som hon gör nu, det vill säga säger att release the Kraken, jag ska jaga fast varenda en. Så, ja. Då, och SVT går ut och skriker, ja men Joe Biden har vunnit valet. Okej, okay. Han har vunnit valet, ja visst. Mm. Och Trump går ut och säger, jag kommer acceptera resultatet av rättsprocessen. Mm. Och då kan man ju tänka sig så här, nu är det lite pressat. Nu skulle det vara riktigt dåligt om det kommer fram att Raoul Wallenberg har tagit och betalt för att rädda judar ur koncentrationsläger som hans släkt har satt i koncentrationsläger. Det skulle se helt värdelöst ut. Och den där herr Stalin som vi pratade om tidigare, han har ju sagt så här:
Nej, vi lämnar inte ut någon information eller vissa givna handlingar om den här Raoul Wallenberg. De ska vi använda till för utpressning av de som har samarbetat med nazisterna sedan långt före 1938. Vilka kan han mena? Så måste det vara. Det måste vara Rothschild eller rymdödlarna. Det är bara det. Eller satanisterna och frimurarna. Det är den enda möjliga förklaringen faktiskt. Ja, och det här är planlagt sedan väldigt, väldigt länge. Och det är någonting som folk har lite svårt att... De tror att det här skjuts från höften. Det gör det inte. Det skjuts ingenting från höften. En sån som Sidney Powell lånar sig inte till vilket skit som helst. Och om man tittar då på den här intervjun där hon är intervjuad av en Fox, det är ett Fox-program då, så kan man ju säga så här, det är ju nästan väl anmärkningsvärt när programledaren faktiskt säger så här: ja, vi får ju vara väldigt tacksamma för att you're in charge of this operation. Mm-hmm. Jaha, så konstigt. Och då kan man ju tänka sig så här: vem visste var liken var begravda helt jävla assäkert? Det visste Michael Flynn. Att Sidney Powell försvarar Michael Flynn, som haft insyn i varenda jävla underrättelsetjänst, tillräckligt mycket för att de ska göra en sån här fälla för honom, för att få bort honom. Det hon säger nu, hon har på fötterna nu, det är helt säkert. Och det finns fortfarande kvar folk inne i underrättelsetjänstkollektivet som så att säga verkar för rätt sak. Och det går inte att rusa ut och börja häkta folk eller frihetsberöva folk hit och dit. För det blir en jävla massa spin-off-effekter av det. Alla människor som vet att de har gjort något fel, de här, ja, om vi säger så här, om det finns en driljon mördare då, eller vad de kan vara, jag vet inte, de är ju rätt många i alla fall på CIA, så de är jävligt många. Sådär. Ja, och det är inga som vet, men de finns ju inte exakt på lönelistan om man säger som så då. Med hemadressen, och det är ju inte så, utan det fungerar på något annat sätt. Det fungerar via skatteparadis och såna grejer, och det sitter i sin tur ihop med brittiska kronan, kungahuset och så vidare, och nu amerikanska skattemyndigheten insyn i det där. Ja. Men det går inte att tro att man kan börja häkta en massa folk och frihetsberöva folk hit och dit utan att de där människorna reagerar. Och en sak är fullständigt säker, att de har sitt vanliga jobb. Det är inga trevliga jobb de här människorna håller på med. Och ska du då släppa lös dem där i det här nu? Ja, då är det ett kaos som man kan få på halsen som man inte vill ha på halsen. Alltså. Det är helt säkert, det är helt onödigt. Utan det här måste spelas på det sättet så att man har opinionen med sig hela tiden och har uppbackning av rättssystemet. Jag menar, det är ju jättemånga som tycker att man måste hämnas. Liksom. Vi vill se straff. Och det där är inget lämpligt alls. Det måste bli en rättslig prövning av vad som har laga grund och vad som inte har i det här. För det är det enda vi har att luta oss. Vi har otur här i Sverige på det sättet. Vi har ingen maktdelningsprincip här som andra länder. Som av någon jävla händelse så har vi någonting som heter folksuveränitetsprincip. Ja. Och hur ser det ut om vi tittar då? Varför tror ni om vi har det här? Varför tror ni då att Robert O'Brien säger när han är här och tittar på den här hiphopparen som han är bråk? Varför, och säger så här, nej, rättegången är väl inte så jävla intressant. Det här handlar om det svenska rättssystemet. Det här är alltså den nuvarande nationella säkerhetsrådgivaren i USA alltså. Som säger att när du tittar på hiphop så handlar det inte om hiphopan. Det handlar om det svenska rättssystemet. Jaha, så fint då. Passande, det är samma gubbe som säger att Ericsson är ett nationellt säkerhetsintresse. Men han har inte klart för sig de här grejerna med de här konstellationerna bakom. Hur den här strukturen sitter ihop historiskt. Det har han inte bemödats att ta reda på. Och framförallt så klarar de lojala delarna av underrättelsetjänsterna inte av att, och de klarar inte ens av att gå ner i arkiven och titta efter. Det är för långt, det är för många trappor. Eller så.
Ja. Och vad händer idag då, eller igår? Gina Haskell, tortyrtanten, får inte vara med på säkerhetsmötet med Donald Trump, eller med Donald Trump. Ja. CIA är utanför. Så vi befinner oss i en situation där man kan säga att det, ja, CIA är ju ingen liten operation eller operatör. Och om man tittar på historien i Mellanöstern, till exempel med den här irakiska, eller ambassaden i Bagdad, som är då världens största ambassadbyggnad, där så att säga logistiken för de här ISIS-fasonerna och så att säga arabiska våren, den här skiten, det har ju så att säga arrangerats härifrån. Och så att säga transportvolymerna, de är ändå registrerade, alltså som saker som transporteras. Men tyvärr så får man ju inte gå igenom diplomatpost på det sättet, även om det är stora containrar. Och det är därför Utrikesdepartementet är så att säga lite känsligt i de här sammanhangen. Och det är därför man har satt en sån som Mike Pompeo där. Före detta CIA-chef. Först kommer Mike Pompeo in, etablerar en stabil grund för att kunna stoppa in Haskell. Och om Haskell spelar med eller inte spelar med, det låter, kan vi ju låta vara osagt. En sak är helt säker, hon har i alla fall, ja, de här black sites, och så svarta lägren som man har runt om överallt i Europa, då är hon medveten om, det är helt säkert. Så. Och om hon har så att säga köpt sig fri från eventuellt straffansvar, eller om hon kanske rent utav inte har något straffansvar i det där, det kan vi väl låta vara osagt. Men signalen är i vart fall, man utelämnar ju inte gärna CIA-chefen och sen tror att ingen ska reagera när det handlar om säkerhetsgenomgångar. Men någon måste ju tycka det verkar konstigt. Borde inte hon vara med där, liksom, den utrikespolitiska säkerhetstjänsten? Det kan man ju tycka. Eller? Ja, hur som helst, det här kommer att rulla dit det lutar, det som jag rullar Volvo i det på latin. På tal om ingenting kan man ju tänka sig i de här sammanhangen också. Kullager alltså. Ja, det var väl lite käckt sådär. Och då ska man veta att Sven Winqvist, som startade SKF då, eller startade Volvo också, han hade monopol på kullagerförsäljning och tillverkning i hela den nazi-ockuperade zonen. Jaha. Men det var ingen som kände någon som visste någonting om något. Det bara råkade bli så här alltså. Ja, och de behöver alltså Sovjetunionen och det kalla kriget, och vi hamnar i Korea. Såklart. Sidney Powell tycker alltså att det är time to release the Kraken då. Och sen tar det här vägen efter andra världskriget, så uppstår Koreakriget. Man delar upp Korea. Vem som säljer reaktorutrustning och så vidare, som gör att Iran och Nordkorea kan bli kärnvapenmakter, det är ABB. Såklart. Och uppfinnandet av atombomben, Lise Meitner, kärnklyvningen. Systersonen, om det är brorsonen till henne då, uppfinner tändningsmekanismen. De träffas i Mölndal på jularna. Ska vi slå vad om att de kände Warburgs också? Hon fick ju aldrig Nobelpriset för det här med kärnklyvningen. Nej, men då så. Det hade väl varit lite uppenbart kanske. Man vet ju inte. Sådär. Ja, de här opinionsbildningsprisen från Nobel, deras saga är all. Helt enkelt. Det håller inte längre. Alla fattar att det där är teater. Helt säkert. 1931 i kemi. Otto Warburg. Ja, Warburg, ja. Samma. Ja. Cancer lever på socker. Sen blev det inte mer med det. Nej. De ägde ju alla läkemedelsföretagen. Ja.
Men det var ju ingen planering bakom det här, eller? Nej, inte någonting alls faktiskt. Det har bara blivit så. Och vi kan väl säga så här, som vi sa från början, amerikansk militär har gjort en liten räd och det här är Gohmert då, och han kan ju tyckas vara lite aggressiv, men han håller sig faktiskt rätt saklig om man lyssnar på honom. Sen blir han ju förbannad för att det är som det är. Och ja, precis som man var förvånad, måste ju veta. Ja, men man får förlåta dem som så att säga, i alla fall tar bladet från munnen nu. Sen att de inte har kunnat göra det tidigare, då har väl de bedömt att nu, ja, då är jag färdig och sen blir det ingenting. Jag kommer aldrig mål med den då. Och det kan man väl ha en viss sympati för, att sådana yttringar kommer vi se prov på. Och speciellt i det här landet. Men vi har ju liksom ingenting, när det gäller rättssystemet, liksom, vi har ju ingenting att hoppas på. Vi har ingen maktdelningsprincip så att, ja, här sitter ju till exempel tillsynsenhet eller tillsynsorganet för domstolsväsendet. Det sitter själv i högsta domstolen. Ja, men alltså det är typiskt svenskt liksom. Och om vi tänker oss då att det är bankernas pengar som styr den ekonomi som kontrollerar politiken, och regeringsformen 1.1 innehåller följande lilla trevliga ordalydelse att all offentlig makt utgår ifrån folket. Jo, men den offentliga makten är ju beroende av ekonomi, och ekonomi är beroende av bankerna. Så blir det ju inte så mycket offentlig makt kvar då kan man säga. Det blir ju noga räknat ingenting. Faktiskt. Och det här är ju så här nära näsan. Det är inte längre bort. Det är inte svårt att förstå på det viset. Och vi kommer ju någonstans att tvingas, som jag sagt några gånger tror jag, att en viss självbildsrevision kommer ju faktiskt att krävas av den svenska befolkningen i det här sammanhanget. Vi har ingen chans att få någon förbättring om inte fler förstår det här till en större del och i en större utsträckning. Och det är ju lite grann det här att, ja, jag har blivit så mycket bättre på att förklara. Nej, jag har inte blivit bättre på att förklara. Jag låter exakt lika jävla dan. Alltså. Lika tråkigt, tjatande, malande, bla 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 bla. Och så där. Och jag orkar inte ens dra upp mungipen åt mina egna skämt. Det ska man inte göra heller. Så det är bra med det. Ja. Så, men bortsett från den delen så att säga. Så det här handlar ju någonstans om att det är ju ni som har blivit bättre. Det är ju det. Det är ju så. Ni kan ju se på er själva om ni kommer ihåg eller hur mycket ni förstod av det här för 2 år sedan. Det är där utvecklingen sitter. Och sen är det så här att det är liksom inte jag som ska stå och förklara för hela befolkningen själv. Alltså jag gör det jag gör där det rör sig så att säga. Där gör jag. Ja. Och sen är det upp till så att säga er och föra det vidare så att jag får bredd på det. Och det är som jag säger, det fattar ni ju, ja, det ser ni ju själva liksom på utvecklingen på spridningshastigheten i det här. Den är ju enorm. Det är ju faktiskt fantastiskt att se det här nu. Och nu har vi ju dessutom, som vi faktiskt har sagt redan från början, att det här kommer ju falla in i det här landet utifrån. Det är ju inte så att de har ju såklart vetat om de här strukturerna hela tiden. Men man kan inte ge sig på dem utan att ha på fötterna och se till att man kommer i mål med det här försöket. Det här är ju inga byfånar. De kontrollerar alltså kraftförsörjningen, telekominfrastrukturen, naturresurserna och så vidare i, ja, 180 länder. Eller? Det går inte att ge sig på dem hur som helst. Och du vet ju inte ens var korruptionen sitter, för den har ju den belägenhet att inte tala om vad den är. Det är ju bara så. Det är ju så jätteovanligt när folk ringer upp så här: men jag är korrumperad. Va? Rikspolischefen bara: ja, det är uppfattat, vi skickar en patrull. Däremot har alla hört det här från svenska tjänstemän i Stockholmsbyråkratin. Jag emotser den oberoende utredningen. Och är det någon som någon gång har sett någon bli fälld i de utredningarna? Det värsta som händer är att en riksdagsman blir inkallad till KU. Och där händer det. En prick. Ja, i allra värsta fall så avgår hon med ett jättestort
arvode dessutom, ja, och får några hedersamma placeringar i några styrelser som tack för lång och trogen tjänst. Det är mer vanligt, eller hur? Mm. Ja. Hur kommer det sig att det svenska, handlar om det svenska rättssystemet, om ekobrottsmyndigheten har lyckats med konststycket att missa den svensk, eller den största penningtvättshärvan på jordens historia? Den svenska. Det är den amerikanska som kommer på den. Det är inte ens den svenska som kommer på den. Men vem är det som har tillsynsansvaret här egentligen? Men alltså, är det någon som på allvar tror att Finansinspektionen och Ekobrottsmyndigheten, jag menar, då behöver man inte hålla på med så här många bilder som vi visar upp. Det är ju samma gubbar för fan som håller på. De går ju bara vänstervarv runt det jävla bordet. Ja. Och sen dessutom är det så här. Sen har, här, alltså det är helt otroligt. Den har vi så här i det här landet också. Att när det gått riktigt tjurigt för någon som har till uppdrag att försörja samhällsstruktur. Ja, för att det här måste liksom, det här systemet måste raseras lite grann, för det här är för dyrt och så vidare. För det går inte att ha så här mycket offentliga kostnader till exempel, för då kan inte realekonomin hantera det här. Så, ja, och då har man i det här, då har man sådana här stjärnämbetsmän då, alltså kontantnallet till exempel då. Och sen har vi då, ja, det är en hel rad sådana här lirare då. Och när de har gått åt sidan en stund så här, då hamnar de på något som kallas elefantkyrkogården. Jag menar att det finns något sånt ens. Men alla vet att det finns. Och det är för sådana som hamnar lite på snedden där. Men sen tar det ju bara lite stund. Så får de ett nytt verk som ny generaldirektör. Ja, men vad fint då. Ja, och sen är cirkusen igång igen. Och en sån som Dan Eliasson, han är naturligtvis till för att skapa underlag för vidare opinionsbildning genom att rasera eller förändra strukturer så att det skapas ett underlag för den vidare politiska insats man vill börja torgföra. Där lägger de grunden i det här. Och det här är ju inte liksom kärnforskning egentligen. Det handlar om att stanna upp, tänka till lite grann. Och det är väl någonstans i allt det här så ska väl vi också säga så här att vi har några mössor med oss. Så har vi lite mat sen efteråt. Det finns för 20 kuvert kvar tror jag, eller 20 portioner kvar i alla fall. Och ja, som sagt, köp några mössor och så vidare. Det är kallt nu om huvudet. Det kommer att blåsa som fan här. Det är helt säkert. Och vi kommer köra imorgon igen. Och vi kommer spela in det också. Och vi kommer lägga upp de här på YouTube också. Och ja, som sagt, vi är ju i startgroparna för att köra lite mer storskaligt på det här viset nu. Och det kommer att behövas faktiskt. Och i kombination med det så är det återigen så här att det är jättebra att ni gör det ni gör. Nu har den här drapan som kommer nu, den har ni hört tre gånger. Okej, jag besparar den. Skit i det. Jag såg alla bara, nej för fan, inte det där också. Okej, jag passar. Okej. Så. Ja, men med det då så har väl jag pratat så det räcker. Och ja, det är ju ett jävla babblande för mig hela tiden. Det är bara så. Det här fram till idag, från kan vi säga det kalla kriget och framåt, så är ju historien vad den har varit. Det är alltså alla politiska kriser hit och dit. Uppkomsten av de här diktaturerna. Ja, du har signatur eller vattenstämpel, familjen Palme på det. Och familjen Palme och Wallenberg sitter alltså ihop. Det är alltså av Sven Palme som Wallenberg köper Thulebolaget här. Det här Thulebolaget i sin tur håller på med den här underrättelsetjänstverksamheten, hållagsbusinessen. Där har ni Epstein kopplad direkt in. Finansierad bakifrån, Hambro, kontrollerad av Wallenberg i det här. Ja, Epstein sitter ihop med Maxwell. Maxwell, Robert Maxwell, pappan, kopplad till Thulehuset också. Och Hambro och Söderbank. Det är samma lilla gäng hela tiden. Det är de som mutar Hitler eller Himmler och så vidare. Det är liksom samma. De är, ja, hur många de är, de här gubbarna, men är de 20? Ja, något liknande. Det är liksom inte svårare än så. Sen sitter det här bara framåt, ihop framåt. Och Nordkorea och Sydkorea, grejen, samma kulissskit naturligtvis. Och gräver man lite i det här om underrättelsetjänsterna så ser man att ja, det är
Och varför vet man, för är det så känsligt då om man tänker sig med en grej. Det finns en annan liten detalj i det här, det kan vi ta på en gång. Faktiskt, den här är lite kul. Man, så här. Det här, här finns det en latcho-grej faktiskt. 1986, då hände någonting. Då kallade om CIA-chef han var. Då kallade han till sig någon biträdande så, och där hade det kommit fram då i olika uppgifter om att det här med den här jävla kryptografen alltså. Det var ju jävligt konstigt, och hur i helvete kunde Vietkong veta det, att det fanns såna? Ja, kan ju säga så här. De kanske hade en. Hur kom det så att de alltid lyckas slå på de amerikanska förbanden så precis? Mm. Och det var avlyssnat, det har de ju erkänt. Det står ju nästan här då. Ja. Det är ju liksom riggad krypteringsutrustning till andra länders regeringar. Mm. Men de var naturligtvis hyggliga och lyssnade inte på några egna allierade, så det var de ju. Fast det har de ju erkänt att de gjorde i och för sig. Men, ja. Mm. Och den egna, de lånade aldrig ut några till fienden så där, så det skulle bli lite jämnt och kriget skulle bli lite längre. Hepp. Det gjorde de inte, nej. Man kan ju säga så här. En annan dålig uppgift eller dålig nyhet som skulle kunna komma drällande här, det är att Ericsson har byggt såna där, ja, och levererat dem till Vietkong och har dött amerikaner. Det skulle bergis inte bli någon succé. Men typ, så är det ju. Vi kommer aldrig att förlåta er. Och det är väl möjligt att det är så att det här lilla övertrampet, skulle man ju kunna säga, över 1900-talet. Det är väl inte något annat så litet oberoende land som är exportberoende också. Just av de grejer vi... Ja, vi exporterar telekominfrastruktur för det och kontrollerar dem. Ja. Vi exporterar gruvutrustning för att kontrollera deras... naturresursutvinning. Mm. Vi exporterar kraftförsörjningsutrustning och styr- och reglerutrustning för att kontrollera deras kraftförsörjning. Men det är inte nödvändigtvis så att den här exporten är någonting som har gynnat främst omvärlden. Och det kanske omvärlden har kommit på. Och det kan man väl säga så här att... Det är nog på ett och annat håll som det är lite sura miner kring det just. Och nu är inte jag, säger inte jag att då alla i omvärlden förstår de här kopplingarna. Men jag kan ju säga så här att det är helt garanterat att underrättelsetjänsterna, som dessutom har jättestora informationsunderlag. Och samma sak det här med Estonia, som jag håller på och tjatar om att det ska komma upp ljuset från verkligheten ur de här hålen. Ja, från början var det ju noll hål. Det var ju helt säkert, ja. Och sen har vi Hedley Hirschfeldt då, HH. Ja, han har ju varit tillsatt att granska Estonia-utredningen. Han har ju sagt att det är en grannlaga utredning gjort enligt den svenska konstens alla regler. Ja, det kan ju stämma. Ja, det kan ju stämma. Det behöver inte vara fel alls. Ja, det kan man inte beslå honom med dåligheter för. Men man kan väl säga så här att Stig Järrel då, ja, vad heter han? Nej, han heter Järrel i alla fall, Moderaten. Och det var några andra... Va? Henrik Järrel, precis så det. Och några andra politiker tyckte att det var ju lite märkligt det här med just det här Hirschfeldtska. Alltså att den här smugglade militärutrustningen då var för frågan i utredningsdirektivet, den oberoende utredningen alltså. Så lämnade man då så att fanns det någon militära entiteter som transporterade militär utrustning, skrev man ju. Ja. Och det kunde han med gott samvete säga, det var ju inte det. Det fanns inte det alltså. Det var ju det att det var civila entiteter som gjorde det. Och det har ju Tullverket redan erkänt. Så där. Och nu ska man enligt initierade uppgifter kanske inte ta
Tullverkets underrättelsetjänst på allt för stort allvar. Det är lätt att göra det, säger de som vet. Ja, och därför ska man kanske någonstans tänka sig att det här gäller ju en större del av. För om det är så här att den här typen av verksamhet håller på hela tiden, det smugglas både hit och dit, och ingen är ju obekant med Boforsaffärer och sånt här, och familjen Palme och familjen Gandhi och så vidare. Ja, och sen har vi då, vem skapade den politiska falangen i Indien? Ja, men det heter ju också Palme. Jaha, så konstigt. Ja. Och Palme, han som blev mördad där, bodde inte han förresten i Myrdals familj, eller Alva och Gunnar Myrdals lägenhet på Västerlånggatan? Jo, men det gjorde han ju också. Ja. Och de kände inte heller varann. Ja, jo, jo, visst alltså. Men, och som jag sa, så här, alltid först då, va? I de här sammanhangen. Det säger någonting någonstans om vad som har för sig gått. Och det finns massor med saker som kan komma upp till ytan med Estonia. Helt säkert. Och det är ju ett sånt landstrauma som kommer göra självbildsrevisionen betydligt mer effektiv. För det här är lögnernas högborg rakt av. Och det har alltid varit det och aldrig varit något annat. Så är det bara. Och kryptograf är en sån grej. Och då kan man väl säga så här att när det gäller den delen så vore det väl ytterligt förargligt om det visar sig att det är Warszawapaktens signalutrustning som fanns i de här bilarna. Och att den här signalutrustningen är korrumperad. Vilket i så fall innebär att då har de kunnat lyssna på det här under hela tiden. Ja, och dessutom vet man så här att Sovjetunionen har haft två kryptografer minst. Och fick de två så kunde de säkert tillverka ett par själva också. Mm. Men Saren, han var lycklig för sina telefoner. Mm. Och om det visar sig då att den här sovjetiska signalutrustningen är korrumperad, ja, då blir ju faktiskt helt plötsligt det blir väldigt svårt att förklara det kalla kriget. Varför det har gått som det har gått. Det kommer bli helt omöjligt. För 1947 i samband med Koreakrigets upprinnelse där, då lade Sovjetunionen om hela chiffreringen på sin telekominfrastruktur. Av någon anledning. Och det här är mycket, mycket större. Helt säkert. Det har aldrig funnits något kallt krig på riktigt. Någonsin ens. Inte ens nära. Det har varit riggat skit hela vägen. Och allt det här som vi har gjort, officershögskolor och det här skiten man håller på med, ekonomi på universitetet är naturligtvis inte bättre. Det är ju liksom ännu värre. Och därför pratar vi inte om ekonomi idag, för det är så jävla tråkigt. Ja. Och alla vet vad det här slutar i ändå med skuldmättnaden, så det behöver vi inte ens lägga tid på längre. Och därmed kan vi säga så här, det är också ett bevis för att vi går ju faktiskt framåt. Jag behöver inte stå och rita grafer och förklara. Liksom, det är, de flesta fattar det, hur bildas pengar och skapas. Det finns ingen här inne som inte vet det. Alla vet det. Och så mycket längre har vi kommit. Det är långt ifrån där typ i Kungälv 2013. Liksom. Då kan man säga att det var trögförklarat. Alltså. Det gick ingen vidare. Alltså. Tog emot duktiga tag. Liksom. Och det var då någonstans så här, då kommer man, ja, då hade jag gett upp det där med Ivar Kryger, det hade jag fattat, det händer ingenting. Liksom. De bara, fan vad du tjatar om det där. Liksom. Vad är det för något? Liksom? Jag hör inte vad jag säger. Liksom. Ja, shit, alltså, det var jävligt tungt. Jag ska erkänna det, så jävligt sekt. Alltså. Och på den tiden var jag, kan jag säga, inte, ja, jag var mera på. Liksom, så där. Och, ja, någon av er här inne har ju faktiskt fått en, jag började med 2 timmars utskällning liksom, så där, på den tiden. Ja, visst vet du. Jag så här, krattar man ner sig för det så skulle ta fäste det jag skulle säga. Liksom. Så det, ja, det var jävligt pedagogiskt. Men jag tyckte det här är ju givet för fan att fatta. Ingen kan missförstå det här. Liksom. Det är helt uppenbart vad det är. Och sen blev jag lite mer luttrat då ett tag senare. Då, så där.
och tänkte det här går lätt liksom så här, och begärde ett bra sen ja mist börjar mista så varför ringer upp och säger så här nej för fan vi får nog fan ta det här i delar alltså, det här ja så här vi tar det här i delar istället du ja och så vidare så här så. Men nu har vi ju fått liksom alltså så här, moment i rörelseriktningen så där så, och det kommer och det går inte att stoppa det nu för det här matas med information utifrån hela tiden som styrker det här och alla kan se. Jag menar det är ju ingen här som vem fan tror på svensk TV liksom. Ja. Ja men vem tror på svensk TV om Sidney Powell sitter och säger så där? Release the Kraken liksom. Ja men vänta vem fan har översatt Iliaden och Odysseen från grekiska? Ja oh, fan heter det Wallenberg liksom. Jaha, ja så och det är något jävla sjömonster i på Island, Norge och ja, Sverige. Jaha, och då kan man bara säga, men de enda jävla länder på jorden som har den här folksuveränhetsprincipen, det är de här länderna här liksom. Jaha, ja, och där har ju uppenbart, när det gäller Finland och Norge och så vidare, så har ju i alla fall inte kontrollen varit så där överväldningarna för det egna landet, har vi ju sett här nu. Det är ju någon annan som har bestämt. Men det var ju liksom till och med ingifta i familjen. Och det är nationalhjälten i Finland till exempel. Och det är ju bara en. Jag menar, vem fan var det som sålde utrustningen från Noratom till Israel så att det kunde bli en kärnvapen? Det var Norman. Haugen. Ja. Visst. Ja. Och han och Trygve Lie. Trygve Lie. Det var han som var FN-chef som bildade Israel. Men han bestämde då över det där gänget. Nej, det gjorde han inte. Nej, det är helt säkert. Inte en chans att han gjorde. Det var i säck innan det kom i påse. Så var det Sabina. Jag fick en sån tröja av henne en gång. Ja. Ja, med det då. Så, ja. Får vi ställa en fråga? Ja, så. Jag skulle gärna vilja, även om man kan gissa massa saker, men jag skulle i alla fall vilja att du säger någonting om den här som jag uppfattar som en invasion från Afrika och Mellanöstern. Det arrangerar. Till Europa. Mm. Vill du prata lite om det? För att vi får ofta den frågan från andra. Vad kan vara bakom det då? Och så? Jo, men alltså det är migrationsrörelser. Vi kan ju ta till exempel i Afrika nu då, då. Ja. Finns det naturresurser? Då kollar man direkt så här. Då skriver man landets namn och så skriver man Eriksson. Man börjar där liksom. Ja, då ser man så här, kommunikationen verkar klar liksom. Ja, finns det naturresurser? Då ser man så här, men de har börjat med ett jättestort gasprojekt. Jaha, gasprojekt, ja. Det är ett amerikanskt bolag, ett amerikanskt bolag. Och så kollar man det här bolaget, vilka intressen finns i det här bolaget. Då hittar man Lundin Oil och de här grejerna. Ja, till exempel. Så. Det är bara att gå baklänges hela tiden. Där dras nyttan, den ekonomiska nyttan, rakt av. Här dras den ekonomiska nyttan av migrationsrörelsen. Samtidigt som vi kan höja den offentliga konsumtionen, öka den offentliga skuldsättningen och därmed upprätthålla den aggregerade efterfrågan ändå då, ökar genom skuld. Då. Och ja, det är ju som det är. Det är liksom att hålla liv i det här systemet, det är ju inget annat. Det finns inga sådana här alltså humanistiska världsherravälde ambitioner bakom att vi ska hålla på så här. Det är strikt ekonomi rakt av och ingenting annat. De bryr sig inte om liv på det sättet. Det har de aldrig gjort. Världskrig är inte någonting som det har använts som metod för dem att tjäna pengar. Då ska man inte vara så jävla dum som man tror att det finns några politikerlirare på en superlåg nivå som har något att säga till om i det här. Det finns inte på... Ja. Ja, men så är jag. Ja, men precis. Om bara Åkesson får chansen så kommer han storma in på Investors kontor, slå sönder bordskiva med sin handväska. Ja. Det är väl ungefär så, va? Ja, vi lämnar det här. Med det då så får vi väl tacka för dagens föreställning. Okej, tack.